Friday morning, all over again. Let's go, let's do this. Han får gå lite nu denna jingeln så Peter får återhämta sig. Så det inte blir något intensivvårdsbesök här igen. Luta er tillbaka och chilla. Och för er som undrar då, så är klockan nu 08.00. Ja, ja, helt klart. Klockan är nu 08.41. Så där då. Hej allesammans. Tjo. Hej. God morgon. Vi har två stycken gäster idag. Utöver de vanliga fredagstjuset. Vad trodde jag? Jag tänkte Peter som en gäst. Ja, det gjorde jag med. Det är otroligt kul att du är här och hälsar på oss idag, Peter. Tack, Andreas. Tack. Vad är det nu då? Ja, men jag tyckte jag får ju ryck på de här jävla pisskamerorna. Det spelar ju inte här, men det lyser rött där. Lyser era rött? Nej, nej. Det lyser ingenting. Nej, men de är på i alla fall och det spelar in. Ja, då. Vi får se sen vad Pelsson säger. Skitsamma. Våra gäster då, Johan Hövler, behövdes i sken. Yes. Med en... är det limited den där? Du gjorde du flera av den? Nej, det finns bara den här. Det är så? Ja. Den var cool. Ja, jag tänker vi får väl släppa den, men har inte kommit så långt. Det kommer. Det kommer. Det kommer, det kommer. Och så har vi Niklas. Vad kommer vi fram till att vi ska kalla det nu då? Quasimodo. Quasimodo från Västerås. Quasimodo från Västerås. Tredje piddel i pudden då. Körde två stycken kört avsnitt igår. Ja. Det är gött. Ja, ihopvikt från bussen. Ja. Ja, men du, vis Peter en gång bara den där som du visar mig. Vilken då? Pucker. Kucken. Pucken. Nej, men som du visar på ryggen, det måste göra ont det där. Känn på det där, Peter. Jag fick ont av att känna på det där. Längst ner på ryggen. Nej, men ner, Peter. Närmare rövhörde. Oj! Ja. Men du, vad är det där? Prata i micken, hörru. Jag undrar vad det var. Inte in i din y-front. Han har tappat allt, jag Peter. Jag vet inte, har blivit med om åren. Jag får säga. Nej, det är väl född skolios eller vad fan heter. Vad du känner. Men det kändes inget bra, så kan man säga. Nej, nej. Nej, det känns lite grann. Det ser ut att göra ont. Ja, vad fan. Det går inte rätt ut det heller liksom. Han provade igår när jag tog fram den där foamrollen till. Han bara, prova att lägga det på den här. Ja. Så sa han, du gör inte det. Foamrollen går sönder. Ja. Ja, vågar inte. Ja, fy fan. Ja, det ser man. Ja. Ja, hund ligger bredvid och tuggar på leksaker. Han är tuggar sönder allt. Jag har den jävla hund. Ja, jag såg det. Det är sjukt att hon har gett fan i en kabel som ligger här. Det är ju infanteri. Det är en kabel här som inte är liksom fasttejpad och så. Annars är ju alla andra fixade. Ja, exakt. De är fixerade i kabel. Det är som en liten fiskdamm när man ska ta sig ett par hörlurar. Ja, exakt. Man vet inte om man får med sig en död gammal hund jag ägde många år sedan. Eller om det är en mikrofon på kabel. Ett litet marsvin. Ja, en litet hamster. En liten hamster. En liten hamster i frysboxen. Hur mår du nu då, Peter? Är du back on track eller? Ja, det tror jag. Det tror jag. Ja. Vad gud, ja. Jag tror det. Det känns som det i alla fall. Aj. Gör det. Fick du basilusker på dig? Mustaschen fastnar i gallret. Det är därför jag vill ha den där. Som är bättre. Men ja, jag är tillbaka. Han... Jag ska baskiluska ner den här. Han var norparan. Jag är rätt säker på att du är ett vandrande virus ändå. Så det... Ja, för av oss två så är det alltid jag som är sjuk, eller? Nej, men du ser sjuk ut. Du är immunförsvar som en död kanin. Nej, men du ser ju sjuk ut. Det är det som är problemet. Ja, de har noll bra immunförsvar. Nej, det är jättedålig. Gör dålig. Ja, men nu är det bra igen. Alltså, är det ärftligt eller är det fler i familjen som har så här otroligt dåligt immunförsvar, eller... Alltså, jag skulle inte påstå att jag har otroligt dåligt immunförsvar. Har du ett par hundra sjukdagar om året? Nej, nej, nej. Det är lättare att räkna de friska dagar. Ja, precis. Jag har noll sjukdagar. Jag är sjuk 40 timmar i veckan. Ja. Ja, nu har jag varit sjuk. Ja, vad har du... Du har ändå fått styrkekramar.
från dina bästisar. Det är ju hemskt att vara sjuk i den här tillvaron. Du vill inte gå ut med det, det vill du inte göra. Vi försökte få fram din adress och lägenhetsnummer så vi kunde skicka lite krya på dig blommor. Ja, jag fick ja, men det löste vi. Gjorde det? Jajamän. Ja, för jag skrev ju och frågade vad han hade för adress. Ja. Och då skrev du, jag tänkte exakt samma sak. Ja, men det var ju då jag tror det då när jag var med Hövler. Det var förra fredagen. Förra fredagen, ja. Var det? Ja, visst var det där. Ja, då skulle Hövle dra dit. Skaffa mig lite blommor till en pejken då. Jag tänkte en ballong, så här, get well soon. Min sambo tog det inte lika bra som jag gjorde då. Varför det? För att hon tog det som att det var gulligt. Som att det var en sån här, en fin gest. Som att det var en sån här tanke bakom. Det är väl aldrig mening. Det är ju ett hån, förstår du väl? De retas ju nu, sa jag. Men hon trodde ju att det var för att ni verkligen var godhjärtade. Så jag fick ju förklara för henne att nej, de är onda egentligen. Det är det handlar om. Evil can evil. Ja, för du fick blommor, du fick tamponger, choklad. Ja, choklad fick jag också. En mössa. Ja, så fick jag... Och fick jag birra sist, fick jag... Binder och... Ja, precis. Librest, rosskydd. Ja, så vi behöver ju fylla på. Ja, choklad och... Nej, men i och med att du var sjuk så otroligt länge. Ja, 3 veckor ungefär. Var 3 veckor? Ja. Ja, ja, den här rundan. Ja, har du varit inlärd på sjukhus? När jag slapp det för att jag åkte till vårdcentralen. Mm. Hade jag inte åkt dit så hade de nog lagt in med det, tror jag. Det finns... Ja, jo, men på riktigt alltså. Det var... Alltså på sjukhuset, det är de främst handskar som är där. Det är sjuka människor. Ja, precis. Ja, det var ju det. Inte arbetsskygga jävla... Datanördar. Nej, precis. Jag är typ inte ens suttit. Kan du skriva att jag är sjuk så jag kan spela dataspel? Gud, vad jobbigt det var. Bara alltså, så här mycket vloggar som man har tryckt ut de här 3 veckorna har ju aldrig hänt. Produktiv. Produktiv, ja. Jag satt inte datorn en vecka. Inte alltså en vecka på raken? Nej, inte en minut på en vecka satt jag. Jag var ju fan sängliggna, så jag har inte gjort något annat. Jag ligger i soffa och bara tittar på Netflix. Typ. Sängliggna i soffa? Ja. Mm. Det är fan bra det. Bänkad framför tv-soffa. Det är hemskt har det varit. Men nu är du back on track. Nej, skit i Peter då. Vi är med Niklas. God dagens. Hej, välkommen. Idag vi ber Niklas. Nej. Vem är Niklas? Jaha. Vem är Niklas? Vem är du? Jag tycker han ser lite farlig ut, vet du. Ansiktstatueringar och... Vad jävlar nu piper i pompanlarm här. Ja, jag har gjort en av dem. Ja. Realness i pannan. Ja. Jag var med Niklas, hur kom vi i kontakt med varandra? Ja, du, vad fan var det? Jag gick på Polaro, eller vad kallar du det? Polaros. Nej, jag gick ett Laro-programmet här i Karlstad. Så jag bodde i Örebro på ett stödboende på grund av mitt destruktiva missbruk. Vad är Laro för de som inte vet? Det är bara läkemedelsassisterad rehabiliterings... Någonting. Ja, det är ett program man hamnar i om man har... PT i sin mögel. Ja, det är substitutionsbehandling. Okay. Där du käkar en medicin istället för... Ja, vad ska man säga? Du får det är medicin, det är sysselsättning. Allting ska vara... Liksom, ja, och allting är under kontrollerade former för att inte... Det är ingen medicin du bara får så där. Du lär ju ha licenser och grejer för de som skriver ut det. Liksom. Du får typ metadon istället för heroin av andra ord. Eller får du sub? Ja, eller jag får sub. Idag har jag Buvidal till och med. Oj. Så månadsdos börjar jag med den här veckan. Till och med. Oj, säger Peter. Han visste vad det var. Men jag har väl sett dokumentärer, eller? Om Buvidal. Nej, men om just... Peter är dokumentär. Bullvidal. Ja, men du måste väl ha sett någon dokumentär om de här grejerna. Vissa kallar det för statliga. Det lät som ett Peters ord faktiskt. Mm. Ja, jag hoppas jag får Bullvidal sen jag slör i knä. Ja. Folk som är emot det, så de brukar kalla det för statligt heroin. Men det är ju liksom... Ja, det funkar inte på det sättet. Det är inte så att du blir... Du blir inte påverkad varje gång du tar det. Liksom. Man vänjer ju sig. Eller du går ju in på en viss dos. Och sen, ja. Men går man in på den? På, vad heter det nu igen? Buvidalen. Nej, Polaro. Laro.
Laro. När man börjar Laro och de... Alltså Laro, det är ett helt program. Om man säger. Ja, men i programmet kliver man av helt? Eller liksom hamnar man där och så går man på det sen? Eller blir det endgamet? Är det, och... du går upp på en dos, säger vi. Och sen går du på den... Ja, sen är det olika. För vissa så är det en livslång behandling. Och för... Men målet är väl egentligen att du ska... Ja, men gå på det och sen kanske men trappas ur och sen kunna leva ett vanligt liv liksom. Men du börjar ju med att du går varje dag kanske. Innan det fanns sådana veckodoser och månadsdoser som är ganska nytt. Så gick man ju, då började med att gå varje dag för att du skulle visa upp dig och komma på plats och såna här grejer. Så benades du ut till 3 gånger i veckan och såna här saker. Ja. Sen är det väl mycket annat också. Jag menar, du har ju din läkare, kontakt med läkare, sjuksköterskor hela tiden. Så det är ju, ja, jag har ju min ADHD-medicin därigenom också. Och såna här grejer. Som jag också får hjälp med. Plus att de hjälper mig med den smärtdelen som vi pratade lite om igår. Men är det från skoliosen eller vad heter det andra? Du hade en till bindvävssjukdom. Ja, jag har en genetisk så bindvävssjukdom som heter Marfans syndrom. Heter det. Är det Marfans eller skoliosen eller kombinationen som gör ont? Nej, Marfans, det är därifrån skoliosen. Alltså det... Ja, alltså vad ska man säga, diagnosen heter Marfans syndrom och sen är det vanligt att man har skolios, benskörhet. Om man läser på Wikipedia står det till och med man har ofta långa och krokiga fingrar och tår och grejer. Och du har väldigt, väldigt långt hår. Jag har ju långa tår. Ja, jag med. Och Peter har benskörhet. Nej, det tror jag inte. Nej, det har jag om däremot. Ja, men ja. Hur funkar det med kanske har en varsin del utav det, båda två. Tårskärhet har tillsammans kanske ni har, Marfan. Ja. Nej. Men du har ju så otroligt långa tår. Ja. Långa tår och små ögon. Jaha, min tredje tår är ju... Men varför pipar den jävla... Det har ju med ditt blodsocker att göra. Ja, det är för att du har diabetes. Ja, men kan jag sluta ha det, eller? Ja, alltså vi har sagt åt dig att sluta ha det, men du vägrar ju. Jag gott med insulin. Ja. Ja, det är lite småskevt. Ja, den här grejen. Jag vet inte. Jag var på min vårdcentral för några år sedan. Och skulle jag bara lämna prover. Så här. Och som vanligt så hade de så jävla svårt att sticka mig. Jag har ju stuckit mig själv tillräckligt. Så att då... så frågade han om jag hade den här diagnosen. Jag hade ingen jävla aning om vad Marfans syndrom. Det låter ju rätt skevt, kan man ju tycka. Liksom. Ja, men så kromosom 20 typ, kändes det som. Kromosom 20? Ja, men det låter lite. Ja, jag vet inte, jag tycker det är ett konstigt namn. Men i alla fall så... så jag tänkte, vad fan är det här? Och så jag ringde upp en tjejkompis där efteråt och frågade. Så googlade hon den här diagnosen då, så kände jag igen mig i så jävla mycket grejer liksom. Just skolios och såna här grejer. Hur gammal var du då? Ja, jag vet inte. Det var inte så många år sedan. På riktigt? Jag fick den alltså så fastställd för typ 3 år sedan. What? Ja, det var då när jag var här. Ja, men alltså, du har ju ändå, vad ska man säga, det ja, men man kan ju vara skev ändå. På ett speciellt sätt som man, jaha. Jag tror du fattar, eller fick svar på det som tvärliten. Nej. Min diabetes, det kom inte 3 år sedan. Jag har gått med den från 11, men fan, det ser man. Ja, jag vet inte. Ja, men du berättade där, det var svårt att sätta sprutan på dig. Tydligen kan man ju sätta den där Uber alles. Berätta om han polaren din. Hon satte en fel. Min polare? Ja. Eller någon du kände. Satte fel. Han satte en rätt i ballrogen. Ja, just det. Han som fick kluva ballen. Oh. Men det finns ju folk som vill göra det.
Jag tänker ju att det är perfekt bild att ha på heroinpaketet. En sån här klyvd kuk. Man har en ganska schysst... Men är heroin som ett cig-paket? Att det är en exempelbild? Ja, det kommer i. Det kommer med att göra. Hade nästan behövt. Hade det varit så skulle det behövt ha varit en klyvd kuk då. Och så står det heroin, risk att du dör liksom. Ja. Mm. Det är synd att de inte får plats med det i bollarna. De ska ju gömma det i munnen liksom. Gambianerna gömmer ju varorna i munnen. Oftast. Ja, när det smugglas eller alltså... Ja, när man säljer det på gatan. Jaha, så en lite, ett litet hunger där så blir det... Ja, typ. Lite pengar där, lite grejer där. Ett litet hunger då. Han måste hångla upp gambianen för att... för att få sin lilla boll. För att få sin fix så måste han göra det. Ja, men varor får du plats med i mun då? På stor mun. Vad sa du? Ja, du får tänka dig om det är gambianer oftast som... Ja, men ändå ska de... Du kan inte ha mycket... Jag har en boll back in the day så var 0,25. Brukade en boll 0,25 gram. Du får inte ett gram när du köper. Ja, fan, du kan ju lätt hångla in ett hekto, känns det ju så. Ja, men ungefär. Nej, men ja. De kan ha ganska mycket liksom. Sen har man väl resten i arsle eller något. Är det vanligt med just hångeltransaktioner? Jag har inte hånglat mycket gambianer i alla fall. jag är oinsatt så jag måste... hångeltransaktioner! Det går över till gambianhångel efter Polaro. Ja. Det är det du egentligen har gjort. Du har inte varit ute och plogat i natt. Du har varit och letat gambianer. Ja, jag har hånglat hela natten. Ja. Men hur känns det idag då, Niklas, när du har kommit och är, alltså, har tagit dig ifrån det? Alltså, det känns livet bra. Det är saker och ting. Man får mer och mer perspektiv. Ju mer tålamod och sådär som jag har, så kommer det mer och mer så, vad säger man, sidovinster. Eller alltså, livet... bara man ger en liten, alltså ger en chans så kommer det bättre eller bra grejer liksom ju längre tiden går. Sen är det tråkigt som fan ibland, men ja, livet ska inte alltid vara roligt. Tyvärr. Ja, tyvärr. Ibland är man sjuk i 3 veckor. Ja, precis. Ja. Livet är som bowling. Det går åt helvete. Men ja, det rullar på. Ja, det rullar på, ja. Vad är tekniken då för att inte, eller vad ska man säga, strategin för att inte hamna där igen? För att inte hamna där igen. För att hamna i någon snöhögen och ute. Testa och hamna där några gånger. Eller ja, det krävs ju några gånger innan man kanske greppar att det finns någonting annat. Ja. Jag har ju testat att gå tillbaka några gånger och som nu sista gången, det är de där 8 dagarna vi snackar om. Ja. Det feta, det sista kvittot jag har är ju så, jag var ute 8 dagar. Jag hade 6 överdoser på 8 dagar plus att jag vaknade efter de dagarna med en 4x4 centimeters jävla varböld bredvid halspulsådern liksom. Och det är liksom, då är det så här, okej, nu har jag testat knarkat eller gått tillbaka och knarkat så jävla mycket. Alltså jag tänkte bara, ja men jo, men jag kan visst knarka, förstår du. Men nu efter så här många år och ja, nej, okej då, jag kan inte ens knarka längre. Nu lär jag ju åtminstone testa leva ett annorlunda liv. Förut så trodde jag att det var det enda jag kunde och knarka, men jag kan ju inte ens det längre liksom. Det är ingen idé. Är det inte värt det? Nej. Jag menar, det är ju... Det är inte värt. Ja, men det är ju helt sinnessjukt. Det är ju... Men hur länge har du haft alltså ett missbruk då? Alltså, jag började väl att hålla på med gaser och såna här grejer när jag var typ 11 bast. Mm. Men man har ju hört många gånger folk som beskriver missbruk och sådär, men det här är ju liksom next level på något sätt. Jag menar, 5 dagars avtänning, du ligger och spyr och skiter ner dig, det händer ju liksom inte på
Det krävs mer än en spahelg för det här, menar du? Ja, ja, exakt. Ja, jo. Det ska vara snackar ett vi intensiv avtänning, det skiljer sig, du vet. Sådär. Ja, men 5 dagar avtänning, det är ju... Skulle jag klippa min medicin idag, då skulle jag nog tända av i ja, upp till 3 månader. Oh. Men då är det en mer utdragen avtänning. Det är inte samma, det är inte samma att du spyr och skiter ner. Eller spyr kanske jag lite i början. Hur länge har du gått på medicin nu då? Ja, jag kom ut i april. Så att jag började då direkt samma okay, dag. Ja. Så började jag. Så trappades, man, ja, trappades jag upp till 12 milligram tror jag låg på i början. Mm. Och så stod jag där. I början hade jag så här filmer då man kommer med något nytt. Så här, det är som små gelatinfilmer. Mm. För att man inte ska kunna smussla med det och ta med det ut och sälja det på gatan. Liksom. För att jag menar den medicinen som jag tar kostar ju, ja, vissa säljer den för upp till 200, ja, här i Karlstad tror jag det är 250 spänn för en jävla Subutex. Liksom. Så att om jag äter 2 om dagen, då blir det ju, då kan jag ju alltid bara ta en och sen sälja den andra. Mm. Så gjorde jag, ja, sist jag gick, när jag gick det programmet här i stan. Mm. Men ja, inte den här gången, den här gången har jag gjort det på riktigt liksom. Ja, du har gått in mer i helhjärtat. Ja, ja, för du har förstått att det går inte att leva. Ja, nej. Det hörs ju på dig att inte... Att du... Ja, men vad ska jag säga? Tack. Ja, nej, men det, jag har ju aldrig... Jag har ju aldrig varit i de här kretsarna överhuvudtaget. Och inte... Ja. Det är nog... Det är ju fan konstigt att säga. Men det närmaste jag har varit någon som har varit så... påverkad eller har knarkat så som det verkar som du har gjort. Mm. Jag har ju aldrig varit i sådana umgängeskretsar. Och jag tycker det är starkt som fan att ta sig ur det. Det är ju... Jag förstår ju, det är inte lätt. Man ser ju på Peter hur han ser ut. Rynker under ögonen. Ja, ja. Nej, men speciellt också i... Alltså... Jag har alltid haft folk runt omkring som har tagit någon typ av... Jag menar, någon har rökt här och någon har tagit det där. Men det har varit lite mer så här party... Mm. Partyknarkande liksom. Mm. Men på den här nivån så det är extremt sällsynt tror jag att ta sig ur det. Ja. Alltså, vi snackar ganska mycket om dina överdoser och vad du har varit med om och grejer och dina polare. Mm. Så det är ju, att ta sig ur måste ju, och någonting har du ju utöver det vanliga. Ja, alltså det är ju man, det är, om förstår jag tänker, annat. Alltså det måste ju krävas. Jag kan inte sätta mig in i hur det ska vara att tända av någonting i 5 dagar och göra det. Nej, inte jag heller. Alltså så många gånger. Alltså, det är ju den minsta delen är ju att sluta. Alltså sluta är ju en grej. Ja. Men att bibehålla det är ju det som är svårt. Men saker du berättar för mig när du har blivit somna i snöhögar och allt vad fan det är. Benen har gått av på dig. Gått av? Nej, men vad hände? Nej, det var så här, jag ska berätta för morgonen. Jag var på morgonen på Sergels torg idag som är ganska välkänt så back in the days för att ha mycket heroin och så där i rörelse. Så träffade en gubbe så vi löste. Så vi klarade oss och så gick vi, var vi på en allmän toalett i Stockholmstrakten där innerstan. Han rökte bara heroinet, så han rökte liksom sitt på folie så var det klart och jag injicerade oss, såklart man ska alltid vara värst. Så jag tänkte, ja, men fan vad skönt för jag sitter här i lugn och ro och petar i mig liksom själv och ja, det är ju en process liksom, det är ju en ritual runt omkring det där också, att lösa och koka i ordning det och liksom, det man får se film, du vet, och dra upp det i sprutan och liksom så här. Så satt jag där och gjorde det och så var det väl ganska så mycket fentanyl i det här heroinet, gissar jag på. Så att jag kom inte ihåg någonting, det var svart bara och så
vaknade jag vid typ, ja det här var runt 8-9 på morgonen och jag vaknade igen vid 11-12 på kvällen någon gång. Av att väktarna väckte mig och laviterade mig och liksom kastade kallvatten i ansiktet på mig. Så hade jag ingen känsla i halva sidan av kroppen för att jag hade legat på ett visst sätt. Ja, jag hade legat stilla likadant i alla de här timmarna. Så då drog jag. Så, när de hade rest mig upp så jag fick ont i ryggen som fan kände jag. Och, liksom, och de höll i mig så här. Så fick jag njursvikt för att jag nog reste mig upp så snabbt. Och så. Så drog de ut mig bara och så la de mig utanför snön. Ja, jag kommer ihåg vilket datum, inte vilket år, men det var 8 januari i alla fall. Så det var kallt ute. Då är det fan inte varmt i snön. Nej, inte i snön. Nej. Det var varmt i snön annars, menar du? Ja, men så la de mig utanför. Ringde ingen ambulans, ingenting. Och så... Ja, jag blev liggandes där och jag liksom... försökte... kräla mig in så. Jag var som en jävla traslock. Jag låg som en jävla så här, släpa mig fram nu. Och ropa efter hjälp och såna här grejer. Men ja, du vet, vissa människor i det här jävla landet, du vet, de går i sin lilla tunnel och bara går förbi en och tittar på dem, skiter i det liksom. Så folk bara gick förbi, men till slut så kom det fram en gubbe då som skulle hjälpa mig upp liksom. Så han hjälper mig upp så jag, ja vad säger man, så hänger över honom med den sidan av kroppen som jag inte hade någon känsla liksom. Så precis när jag lutar mig över honom då stoppar han handen i brallorna på mig och tar mig på ballen liksom. Ja. Det är inte okej att skratta. Jag vet men det var. Jag visste att han skulle säga det. Jag tyckte det var roligt med Peters reaktion där. Jag har hört den här, den är ju sinnessjukt. Först han tar det pjäsen. Jag skrattar åt det. Men det är lättare att göra så liksom. Det, ja. Och jag har inga problem att dela med mig utav det. Nej, det var bara så jävla otippat det var det. Jag tror att nu tar han telefon. Nej, han går på kuk. Han går på kuk. Ja. Alltså du gubbjävel, om du lever fortfarande. Han är Patreon. Vad händer? Alltså han, du tror han kommer att ska hjälpa dig och så äcklar han sig med dig. Vad händer sen? Men tänk dig själv att ligga där och liksom du vet att nu dör jag om ingen hjälper mig. Liksom, du vet, i den kylan och halvt förlamad liggandes och kräla på backen. Och så kommer det någon, du ska äntligen få hjälp. Och vad fan gör han? Han tar dig på ballen liksom. Ja, det är inte riktigt vad man hoppas på. Nej, 75 bast liksom. Hade det varit en tight brud så hade det varit en annan grej. Ja, precis. Ja. Så jag ger honom, jag hade ju känslig höger sida så jag gav honom en box med högen liksom. Så då släppte han mig, men då ramlade jag bara ihop igen. Så då gick han runt mig så här som jävla, men som ett riktigt rovdjur gick han runt mig och sa en massa äckliga grejer och sådär. Så, men till slut, och jag fortsatte ropa efter hjälp. Så då kom det två yngre grabbar som skrämde bort den här jävla pedo-rovdjuret. Och ringde ambulans då. Så jag fick operera benet och grejer för jag hade läge med det. Det var antingen att öppna upp benet eller så hade de tagit det vid knät. Mm. Hur länge sedan var det här då? 2017 tror jag det var. Jag tänker det är en ganska extrem händelse för att hamna i det igen, tänker jag. Men var tog han rökgubben vägen undrar jag? Rökgubben? Ja, han som rökte. Vad drog han eller? Din kompis, han... Ja, han som... Jaha, men han var ju alltså...
Han hade ju gått innan jag var klar med min firre liksom. Firre? Ja. Vad är en firre? Ja. Fix antagligen. Fix. Ah. Firre. Rykare. Ja, det finns lite olika ord för det där. Liten firrerykare. Ja. Ja, jag trodde han var kvar. Han drog han. Ja. Birra åkte. Det var ju men, tänkte jag ta någonting som... Det finns risken att du hamnar här. Folk stryker med. Och så hamnar man där. Och ändå kommer tillbaka. Hur kan det vara så jävla... Men alltså grejen är så här. Gött eller vad är det som är... Alltså jag kan ju aldrig relatera till hur det är med heroin. Ja, nej men du... Nej. Jag har sett det på film någon gång när någon tar det och sväver lite ovanför sängen och tycker det är stengött. Sitter och läser telefonkatalogen i snöregn och njuter av livet. Ja. Men att hamna där igen... Du hamnar ju där varje gång du super. Ja, i... Nej, men jag menar att du vet ju vad bakgrund det blir, men ändå är det värt det på någon konstig anledning. Ja, men det är sällan jag har varit nära på att dö då. Ja, nej, men du förstår ändå själva grejen. Om en pöjk. Ja, nej, men jag menar ändå att man super fast man vet att man kommer bli dålig. För att det är ju värt det. Ja, men jag är inte skillnad på att bli dålig och dö då. Uppenbarligen inte. Alltså, grejen är så här... Jag tror inte du går in med tanken att nu kommer jag dö. Du är väl odödlig som alla andra. Ja, jo, men alltså, som vi snackade om igår här, det är att om någon dör i överdos på heroin, så blir de andra heroinisterna, dit ska vi gå och köpa heroin. Du vet ju redan innan att, han dog av det där nu. Då det är bra grejer. Ja. Ja, men det finns ju en risk att jag dör, men det är inte säkert att det händer mig. Nej, men risken att jag stendör av en dör, iskall tripsblå. Ja, exakt. Jag har tänkt så här många gånger. Alltså, du vet, levernet och allting runt omkring blir så jävla destruktivt. Och man mår ju inte bra antagligen när man håller på med det. Så att det blir så här. Jag har ju tänkt flera gånger så här. Ja, men om jag dör utav den här lösningen. Då gör jag det. Ja. Då är det klart i alla fall. Då dör jag i alla fall. När alltså, du är så långt nere så det spelar ingen roll alltså. Ja, precis. Alltså, det är väl risken. Ja. Ja. Då är det klart. Då är det långt ner. Så måste det ju vara. Ja, det är ju läskigt egentligen att jag har tänkt så. Men, ja. Ja, som sagt, det går inte jämföra om vi ska dra en parallell nu som Peter sitter och tänker på när jag äter på helgerna. Det är liksom att jag sömner kanske, men jag dör ju inte så mycket att jag inte... Jag menar bara att man gör ju val som fortfarande man vet att man kommer må dåligt över. Det var så jag menar. Jag menar inte att du gör ett val med alkohol och kommer dö här i blodsocker. Sen är du fysiskt sjuk också. Det är det som är grejen. Ja, exakt. För det... Du måste ju ha i dig. Men jag tänker, du då som har ont i kroppen sådär, det måste ju också bli... lättare att hamna tillbaka om man faktiskt har tvär ont i kroppen. Alltså i ryggraden och benskörhet och allt du säger. Det är inte det bästa att hitta en drog som heroin då kanske. Fast det kanske också är det enda som funkar. Vad vet jag. Jag har haft kunder. Alltså Ipren räcker nog inte. Nej. Det beror på att blanda utan här kanske. Ta två Ipren. Ja, och en Alvedon. En Treo. Nej, men jag har haft 2%. Kunder som har varit med om sådana här olyckor där de har skadat sig ordentligt. Och fått medicin på sjukhus och sen blivit heroinister. För att det har liksom hjälpt dem och de har torskat i det. Kanske man menar det är den vidriga avtänningen som gör att man hellre går tillbaka. Kolla bara på den här opioidkrisen i USA. Vet, den där skiten... Det är så, med börja med mediciner, alltså kodein, oxycontin och de här. Och så. Sen funkar inte det längre, så köper man kanske, eller så slutar de med, de klipper ditt recept, du får köpa på gatan för att du inte tycker att du har fått men tillräckligt alltså, mycket smärthjälp eller vet. Sen blir det ju så, du fuckar upp synapser och grejer i huvudet också. Jag har inte samma alltså en tramadol för dig funkar på ett sätt för dig, men på mig så funkar det inte likadant. Liksom. Är det programmerat om hjärnan, gör det inte det? Ja. När man har gått ut länge. Är det samma med gabapentin, vet du något om det?
Jag har Gabba på en tidning utskrivet. Om har alltså, du utskrivet? Det blir man väl också. Är det Gabba-soffan där? Ja. Det är Gabbarna grus. Vi har Gabba-soffan där. Med Peters synapser vet jag inte riktigt. Det är inget fel. Vad fan som har hänt? Null fel mina synapser. Det funkar som det ska det. Tror jag. Ja, du har väl det som läkemedel? Ja, det har jag. Jag har inte köpt av kungen och inte gjort det, jag har det. Vicker. På recept. Han prenumererar på Vicker. Kungen i djungeln på Vicker. Precis. Ja. In och köp heavy shit. Så nej. Men då har du sett mycket otroligt tragiska, tunga saker runt dig också. Alltså kompisar och bekanta och... Ja, alltså det är så. Det är ju... Jag har inte... Ja, jag vet inte. Jag har inte så mycket kompisar kvar. De som var kompisar från när jag var yngre, de har ju knarkat bort, typ. Mm. Det är inte många som pallar med när man liksom... Förstår du? Ja, men om du ska behöva oroa dig för mig hela tiden. Nej, nej, precis. Liksom, det... Nej, men det blir det. Man ökar ju inte till slut. Men alltså, för jag kan tänka mig att det börjar med att det kanske lånas mycket pengar. Och, alltså, men sen blir det bara det blir för jobbigt att vara nära den personen. Ja. Då. Det kan ju vara på många olika sätt. Alltså folk som är destruktiva. Det kan ju vara i spel. Det kan ju vara vad fan som helst. Men just det här med att låna pengar. Det är ju många som har varit genom åren. Ja, du får tillbaka sin man. Du får det hit och dit. Och så ljuger och krånglar och... Ja, det är beroende, fan. Och tar de det, jag behöver en rödring. Svårt, alltså. Kan väl låna en snus. Kan väl låna din nosring när vi poddar idag. Om vi kör in direkt så gör vi det. Ja, du får tillbaka nästa fredagsmys. Det är, folk gör ju, men alltså, man gör ju, alltså, ni har ju sett av som vi snackar om i film, liksom. Man ser, det, där är det ju så här praktexemplar på, ja, men jag vet inte om ni har sett Menace to Society här med den här crack. Mm. Med han som säger som cheeseburgers man. Den där. Mm. Det är så. Folk gör ju liksom vad som helst i slutändan. Mm. Man är så jävla torsk. Vad är det värsta det du har gjort då? Ja, jag vet inte. Det är nog inte... Jag har gjort mycket, mycket skeva grejer, men jag vet inte vad som är värst. Jag har gjort mycket idiotgrejer som jag inte har minnet av också. Hur vet du att du har gjort dem då? Ja, polisrapporten säger det. Ja, det också. Och som jag sa, 1177. Ja, men just det, vi snackade om det igår, ja. Jag frågade hur många överdoser har du haft? Ja. Han bara, jag vet inte, vi kan kolla min 1177. Det är som att det är listat där, vad många tror du? Alltså jag slutar räkna, men som jag sa också, det där är svårt. Överdos, vad kallar man för överdos? Alltså en överdos för sjukvården är ju en grej. För mig är ju en överdos för mig, det tycker jag, det är när man liksom har hjärtstopp. Det är en överdos för mig. Då har man tagit en redig överlåda liksom. Det kallas också död i många as. Just hjärtstopp är ju... Överlåda. Överlådans överlåda. Överlåda har man nu. Ja, men alltså... Förstår du mig? Ja, absolut. Att det är olika... Ja, men de skriver ju det som... Ja, alltså, så. Du tycker att de slänger sig med uttrycket? Ja, precis. Ja, det, alltså, det var ingen överdos. Nej. Här ska du se på fan. Det är då jag har mått som bäst. Liksom. Ja. De säger när man får andningsuppehåll. När du är okontaktbar. Mm. Det är en överdos. Enligt dem. Men det är då jag mått som bäst. Mm. När du inte kan andas. Ja, men jag har ju tänkt att alltså, typ, heroin när man ser på film och sånt. Och folk har tagit det. Det är typ som att det går ut på att bli okontaktbar. Ja, du vill ju bli så jävla fläng som det bara går. Jag vet ju inte, jag är ju... Nej, men det som du säger, när man har sett på film så... Ja, men du har sett Breaking Bad. Jesse skjuter i sig sin överdos, eller vad, överdos? Sin smockfix. Ja, pricks, på sängen där. Så tar han och så flyger han upp liksom, svävar ovanför sängen och är helt gone. Eight ball. Vad fan är det? Jag tänkte om han tog en blandning eller... Jag har ingen aning, en spruta så, men... Och, pulver. Ja, men det är ju klassiska, alltså sked och lite stålull suger ur. Stålull? Ja, men vad heter det då? Svinto? Inte bomull de har. Ja, kanske det. Varför har man det? Filtrera, tror jag.
Ja. Filtrera. Vad orenheterna som är gissar jag på. Bara det rena i. Är det inte därför? Alltså bara för... Är det inte därför man har? Jo. Ja. Ta bort Red Bullen där i. Fan, man är diabetiker. Ja, exakt. Det är så det. Jag vill gärna ha heroin, men helst utan socker. Ja. Heroin utan socker vill han ha. Sockerfri då? Sockerfri. Heroin zero. Heroin zero. Nej, men på tal om alltså, vart du är idag. Du har ju dött ett par gånger och sett misär och levt i dubbeldynga länge. Dött ett par gånger låter sjukt att säga det. Ja, det är, men det, ja, det är ju helt sjukt. Jo, exakt. Ja, men som jag ringde dig en gång i videosamtal och då hade du ju fuckat upp 6 gånger totalt sen gången innan vi snackade. Men hur som helst, vart du är idag, nu har du ändå tagit ifrån och bor och får hjälp och har blivit jävligt duktig på. Han säljer tidningar för övrigt som går stenbra och är grym på det. Går runt med en liten egen sån här QR-kod som man kan köpa om Stockholm. Nej, Situation Stockholm, och ska vara med i en tidning och grejer på grund av att det, liksom, det går bra nu helt enkelt. Vad är ditt mål då? Att, eller har du något mål med allting? Kanske hjälpa ungdomar som är i samma sits? Ja, alltså jag vet inte, det kanske, ja, i vissa så har de kanske låter lite, men alltså bara att kunna, jag skulle vilja jobba så inom, ja, alltså jag gillar att laga mat och såna grejer. Det är ett intresse jag har och såna grejer, så att det är något jag skulle vilja jobba med och sen kombinera det med beroendevården, alltså typ stå i ett kök på ett behandlingshem. Det hade, ja, jag har inte överdrivet, alltså du förstår det behöver inte vara hur långt bort som helst heller. Det är något som är uppnåeligt. Det är ju rimligt, ja, absolut. Ja. Jo, men också du säger det är inte så mycket för många. Nej, men om du jämför det med stendö i minusgrader ute med en gubbe som pillar en på ballen, så är det ju faktiskt ett jävla, alltså det är ett stort kliv. Ja, det är jävligt stort och det är ju verkligen ett mål att jobba efter. Mm. Så behandlingen är i Stockholm då, eller? Behandling? Där du bor nu? I höftbenet? Nej. Alltså, jag bor i Västerås nu. Ja. Men jag tänkte att du sålde siffror från Stockholm och tänkte att man sålde den där. Nej, den är både hela Mellansverige, eller ja. Så, jag vet inte, det här säljer de väl Faktum, tror jag. Ja, det stämmer nog, ja. Det är ju typ motsvarande. Ja, jag har köpt några gånger av andra ute. Min bror, jag vet inte vad han heter. Han som du skyllde pengar. Nej, jag äter pengar. Jag köpte den jävla. Jag ska köpa en almanacka av han. Han bara, bror vill ha den här. Så typ, tänkte sen, fan. De frågas många gånger nu. Men nej, jag tar den i början och så bara gav han den till mig. Ja. Du ger mig pengar imorgon. Och så glömde jag den här. Så du kritade av Karl Karlsson mest utsatta person. Ja, men du, han har att fått grejer av mig, kan över dig. Grejer? Nu lät det ju som att han har fått grejer av mig. Han har ju inte, alltså, nu menar jag ju som lite pengar och lite... Köpt mig grejer från Pressbyrån och så har jag gett honom... När vi har vernissage och han kommer utanför och så jag har stått där i kostym och druckit skumpa och så kommer han förbi och bara, ej, kom här. Du bara, här, ta det här. Så sprang jag en hel flaska till att ta den här jämnan och stick. Arigato. Hövler, då har ni fått mycket hjärtstillestånd på jobbet på senaste tiden har det varit väldigt mycket. Speciellt i firman när det har varit julfest. Jag är ju själv, så att det är ju... Ja, för mig är prinskörv. Mm. Nej, det har inte varit så mycket faktiskt. Kan man äta sig till hjärtstillestånd? Det kan man säkert. Se gungan. På gungan. Har du jag har försökt nu i 8 år. Annars, vi får väl se den 22. Ja. Vad är det då? Vad händer då? Vad är det jag har ingen. Vad händer då? Vi har en liten kul grej som vi ska dra igång. Jag förstår att du inte kommer. Du är väl sjuk då, förstår jag? Nej, han ska ju till Madeira med sin GoPro. Jo, men jag kommer ju hem den 19. Så jag... Nej, men då kommer du ha det så här. Alltså, om det är någon som får... Jag drar en krill, jag ska avsår. Vad heter den när det... Fjärilar i trumpeten. Tidszoner. Jetlag, ja. Det kommer du bevada en vecka i alla fall. För att jag åkte till Madeira. Så var det är det säkert 2 timmar. Nej, inte ens det, tror jag. 14 minuter. Ja. Inte någon. Nej, det är ett julbord. Ja, jag vet. Okay, ja. Jag vet. Vi ska dricka brunsås. Utta julbord. Och där har ju vi... Och det har inte du hört.
Vi brunsås ju, på tapp. Ja, brunsås på tapp kommer det bli. Kolsyra. Naturligtvis. Ja. Nej, men vi har ordnat julöl. Oh! Ja. Får fråga Birra vad han döpte den till. Utta julöl. Nej. Tänk efter nu. Mm, tänk nu. Tänk jag vet redan. Tyst då. Okej då. En julöl som... Titta på din tröja. Judits öl. God. God Judits. Ja. Juldits. God Juldits. Kommer endast finnas den 22, eller? Ja, på Utta julbordet. Ja. Mm. De som blir över då? De de sveper kommer du inte i. Bli över. Nej, okay. Ja. De ska vi dricka upp. Okay. Peter har sagt att blir det några kvar så tar han ett återfall och hjälper oss. Tar jag dem. Sista kvarten. Jag kan ju donera dem till Ria. Ja, precis. Vi är nära dit också. Ja. Härifrån alltså. Ja, det är, jag bor ju för fan granne med dem. Det gör du. Det är ju bra mat här tydligen. Ja, på tal om det. Jag var i Viken och köpte indisk mat. Och mitt emot, så, det är ju där du bor Peter, så har du ju det här fiket, kaféet. Ja. Bageriet. Så jag var in där på kvällen och köpte tårta för frugan fyllde år eller vad det var. Och då sa han det att så här, jag köper, tar dem så slipper du slänga dem. Nej, men vi donerar allting sånt till Ria. Ja. Så de kan ha fredagsfika. Så det tyckte jag var skitbra. Vänta lite nu. Var det bögeriet eller bageriet? Bageriet. Ah, okej. Okay. För på andra sidan när Peter bodde var det bögeriet. Ja, precis. Det går hemskt staflokock just där. Ja, det skickas till intensiven. Han har försökt donera sperma väldigt länge, Peter. Ja, men det går så. Nej, men du sa precis att de donerar... Ja, bakelser, bröd och grejer. Det som blir kvar. Är det någon annan som har donerat bakelser som kanske egentligen skulle ha gått till Ria? Nej. Ja, okej. Okay. Nej. Så du har aldrig fått donerat? Jo, det får jag. Men jag får ju av en annan anledning, ja. För att jag är... Det är jag. För att du är... För att det är jag. Nej, våran förra granne, han kör åt dem. Alltså utkörning med bröd och grejer. Och då får han betalning som tack också, bakelser. Och han får så mycket av dem så då gav han även till oss. Vad liksom man... trycker han ner en kanelbullelängd i brevinkastet där då? Ja, jag vet inte, vad han kör väl ut i butik, tänker jag. Men vad är det du får? Jag brukar få baguetter och sådana saker. Mm. Någon sådär, vet du det, smörlängd och inte allt jag har fått. Allt som är gratis är gott. Ja. Det står till Ria bara. Ja, till Ria brukar det stå på pösen. Glasyren, ja. Står det, Ria. Ja. Kämpa på. Eller? Ja, det löser sig. Men vad? Nej, men det är ju stenbra att sånt finns då. Men Ria, vad innebär det? Jag ser, det är ju massa folk utanför här. Mat för hemlösa. Är det bara... Vad det innebär alltså? Eller vadå? Eller vad det står för? Eller nej, alltså vad är... huset Ria. Alltså, våra motsvarighet i Västerås, det är ju Stadsmissionen. Alltså. Aha, okay. Ja, okej. Okay. Ja, jag vet inte. Det var väl Ria innan i Västerås, men i alla fall ja, vi har ju kommit lite längre. Så, här, det är old school. Nej, men det är väl så dagsverksamhet. Det är väl typ så här för hemlösa att kunna värma sig, käka frukost, billig kaffe, men det är gratis. Jag tycker det är stört att man kan se så här uteliggare. Jag menar, det känns som att vi borde komma så långt i samhället att folk, vi ska inte ha någon som behöver bo ute. Jag känner ju lite grann samma för vinterbadare. Ja, de är fan. Vi borde ha kommit längre i samhället och så vidare. Ja. Ja, men det finns väl ett par som verkligen ser att okej, du bor inte i en lägenhet för du har med hela hem i en kundvagn. Ja, men exakt. Jag menar, så mycket pengar kan inte kosta att bygga ett logement med värme i. Släng in folk, låt dem bo där, ha någon som övervakar och hade sköts bra på något sätt. Ja. Pesetas finns. Ja. Men de kanske inte orkar uppfylla kraven som de med pesetas ställer, jag vet inte. Nej, så kan det också vara. Nej, det är ju det. Det ska ju vara det också. Det är därför det finns något som heter bostad först. Som är en sån grej från USA från början. Men då utgår man ifrån. Alltså då, ja, då tänker man att ja, bostad är liksom det första. Sen ska man hjälpa människan med det andra. För att det är en grund. Man måste ha en bostad. Liksom. Ja, men... Hur fan ska du sluta knarka om du bor på gatan? Liksom? Alltså, eller ja, förstår du? Det är ganska... Då krävs det att du ska bli... Ja, få en behandling beviljad. Ja, men
ibland så tycker de inte att du är i behov av det heller. Liksom. Nej, men om det finns en hopplösa fall får man låsa in dem någonstans då? Ja, är du hopplöst? Jo, jag fattar vad du menar. Det. Ja, vem gör den bedömningen då? Ja. För ingen kritik riktad, men du har ju säkert i många ögon sett som ett hopplöst fall förut, och är inte det nu. Ja, nej, men jag menar, då hade ju han kunnat fått vart ett hopplöst fall, bara lås innan, nu hjälper vi det här. Det här. Nu hjälper vi honom så att han hamnar på fötterna. Och därifrån får man då gå i något program för att ta sig till en öppen avdelning, gjorde, till en hit, till en dit. Mm. Det var ju så de gjorde när jag pratade med dig då, ja, när jag var på det där hemmet i Dalarna. Ja. Det var ju, då fick jag ju ett LVM. Det är ju en risk för dig själv. Alltså, det, ja, att du är risk för att dö, liksom. Då fick jag 6 månaders LVM. Då blir man inlåst i 6 månader. Jag tycker det är skitbra. Men sen vart jag utsläppt till ingenting. Jag fick en tågbiljett. Västerås stad, de gav mig. De betalade 1 miljon för 6 månader på institution. Ja. Och sen fick jag en biljett till T-centralen. Det var det jag fick. Det är som att skicka tillbaka dig till återfallet. Liksom. Ja, men så känner jag. Någonstans måste det ju vara att du kan låsa in folk. Men du måste ju vilja själv också. För att annars, och du måste kunna få hjälpen efteråt. Ja. Då i ett boende. För vill man inte, nej, då är du tillbaka i det. Då kvittar såklart du hur mycket vård du har fått från början. Det är de jag menar med hopplösa fall som får vara inlåsta. Ja, under din trapp i studion. Ja, nej, men alltså någonstans. För jag menar som du säger, när du ligger på backen och det går folk runt dig och ingen bryr sig. Är inte det stört? Det är jättestört. Att vi som art bara kan acceptera att han ligger där. Vi skiter i honom nu. Vi ska suga tag i honom, bara kasta in han, lås in han. Han behöver hjälp. Ja. Jag tycker det är sjukt. Men i slutändan så måste han ju vilja såklart bli hjälpt. För att annars kommer han ju, det är vad jag tror i alla fall, att då kommer man trilla tillbaka i det. Och får man ingen hjälp, då är det jävligt lätt att trilla tillbaka. Och jag tror det är lättare att inte vilja när man inte har ett boende. Ja. Det är så här, okay, vad ska jag sluta för nu då? Ja. Men är du inlåst någonstans och får hjälp, du får någon som pushar på och hjälper dig med vardagen. Och sen, även innan, under tiden och efter. Jag vet, en polare berättade, han satt ju på kåken. Jag vet inte, han skulle få hjälp hit och dit. Han fick hjälp under tiden han satt på och gjorde sitt straff. Men när tiden var slut så var allt slut. Det var bara harget hej. Mm. Och det var som att bara kasta ut honom rätt ut i det kriminella igen. Mm. Och säger man så här, men han valde de här grejerna. Ja, sen så kan en grej också. Det är det där livet. Mm. Det är det enda han kan. Vad fan ska man göra då? Ska man vara en kriminell dåre? Men nej, jag ska stå och sälja smycken på glitter här nu. för det går ju liksom inte. Du måste ju ha verktygen att få hjälpen hela jävla vägen. Men det är det, det finns ju inga pengar i det antagligen. Det är det som är så sjukt att vi bryr oss inte så länge inte vi tjänar pengar på det här. Nej, men i slutändan så måste det ju, alltså, och tänker man steget längre så måste det ju finnas pengar. Det måste ju vara bättre att få dig nykter och drogfri, för då kostar ju inte du samhället pengar. Och kan vi då få in dig till att faktiskt göra någonting vettigt, som att kanske stå och laga mat, hjälpa andra ungdomar, då tillför ju du till samhället istället. Sen kanske du inte betalar skatt och grejer på det sättet för att du får det som en vårdtjänst. Mm. Men du kostar inte 1 miljon i 6 veckor eller månader eller vad det var. Ja, precis, men det är ju vad det kostar staten där. Men någon tjänade ju pengar på att han satt i Dalarna också. Så är det ju. Ja, någon hade ju hemmet där han satt och hade en platt. Ja, men alltså, får ju pengar. Det landar alltid i sådana pengar. Vem tjänar på det? Du ska göra då, för då tjänar vi på det. Det är pengar. Ja, det är klart. Jo, vissa är ju också i jävligt utsatta situationer där man tänker att okej, vet du vad, vi skiter i pengarna just i det här fallet. Vi ser till att det här funkar bara. Vi funkar allt. Pengar, vad fan är pengar? För många är det ju allt. Ja, det är ju det. Tyvärr. Så pass mycket som man skiter i. Ja, gud ja. Folk. Det gör de. Folk hugger ju sin bästa vän i ryggen för pengar. Ja, det är klart de gör. Ja, det är nog många som gör det. Ja, men det kommer ju alltid ner till det. Pengar. Så är det ju hela tiden.
Jag är fortfarande sjukt imponerad. Och, alltså, det är så jävla imponerande enligt mig. Jag har gåshud. Det, jag tycker det är starkt att ta det ur och sitta här och prata om det. Jag tycker det, ja, jag tycker det, är, så, också. Det är så jävla viktigt. Och just att finnas där och vilja jobba och försöka få andra ungdomar till att inte hamna där. Att vara ett exempel på hur det kan bli. Mm. Peter försöker ju, men du ser ju hur han ser ut. Ja, jag gick inte. Ja, tack så mycket. Fan. Det uppskattar jag att höra. Så det, och jag tänker så här. Förut så tänkte jag så här, om jag skulle föreläsa och hit och dit. Och så tänkte jag, men då var det så här. Ja, men bara de inte ser mig som en förebild, vissa, du vet. Man kan ju sitta och så här, ja, men det kan bli en romantisering för vissa också och ja. Såna här grejer. Men kan jag hjälpa någon så får jag fan vara nöjd med det. Är det en av 100 så är det fortfarande någon. Ja, ja så, nej, men jag håller med dig fullständigt. Så att, alltså romantisera gör man ju inte när man... Du kan ju sitta och skratta av vad du har varit med om och sådär. Men det är ju fortfarande vart du är nu som är... Det viktiga. Det viktiga, ja. Ja, ja. Ja, huvudsaken man lyfter det, tänker jag. Ja. Så att man liksom får med dem... Ja, visst. Ja, allt knas men... och allt det där. Och även... Är det inte så när man ska... Om man är torsk och ska sluta med någonting. Du vet ju, du har ju slutat dricka alkohol en gång i tiden. Peter Pan. Jo, jag väntar på punchline, tänkte jag säga. På poängen. Just det, är en stand-up show. Ja, exakt. Förlåt, jag glömde det. Jag ska uppträda för er här nu. Ja. Jag har skrivit en koreografi. Koreografi. Alkoholistdans, vill du se? Ja. Nej, när du slutar med alkohol. Eller heroin, eller vad det nu än är. Torsk, så är det jävligt viktigt att träffa folk som är i samma sits. Mm. Alltså de som... Säg att du har varit nykter i 10 dagar. Då är det viktigt att prata med folk som också har varit i 10 dagar. Det är också jävligt viktigt att prata med någon som har varit redan i 1 år. 10 år, och de som är i det, så man får någon hum om vart fan man själv är i, ja, vad ska man säga, nyktrandet, eller vad man säger. Ja, men jag tror att det funkar olika för olika personer, tror jag, men igenkänningsfaktor är nog en stor del i det. Ja, men det är väl, tror jag. Jag fattar det som att det är det som är AANA. Ja, men det går ju ut på, alltså motsatsen till en addiction, det är ju connection. Ja. Och att du bara är nykter nu, att du har tagit ut därifrån, kan ju hjälpa alltså många i ledet. De som är bakom dig som har varit nyktra i kortare tid, de ser alltså... Kan han, kan jag, typ. Exakt, och samma sak, de som är framför kan också, kom igen, fortsätt med det här nu. Du är här, jag också varit där du är. Så att man hjälper varandra hela ledet vägen, liksom. Ja. Ja. Det är så AA och NA har uppbyggt det, så ja. Men går du på sådana? Nej, alltså, nej, nu har det inte blivit av, men jag har ju gjort några sådana behandlingar här uppe i Filipstad till exempel. Och sådär, och jag diggar hela konceptet, alltså så, absolut. Och ja, jag går ju på så här daglig verksamhet, lite vuxendag, just det som är bra där, det är ju grupperna, tycker jag. Och att man har en sysselsättning. Att man har någonting att gå till, måste det ju vara. Ja, precis. Ja, som precis, precis. Ja, ett syfte liksom. Ja, ett syfte, ja. Nu ger ju de här tidningarna ger ju mig mycket mer meningsfullhet. Alltså, just för att jag känner att jag är en del av någonting, ett sammanhang. Liksom, ja, jag tycker... Ja, någonting mer måste jag göra än bara det. För där går jag bara... fram till lunch på dagarna. Mm. Liksom. Och där... Det är ju jättebra att du har hittat någonting mer. Och sen den här tidningen. Slit med den där QR-koden till studion. Sen så säljer vi av alla du tog med. Ja. Ja. Men det är klart. Ja, det var... Vi lägger ut QR-koden på Drottninggatan och Patreon. Och så får alla köpa tidningar. Du kan ju posta dem sen också. Jag tog inte med en container tyvärr. Nej, men vad fan. Jag tror många kan tänka sig också. Tidning, skitsamma, jag betalar. Oh. Alltså det skulle jag kunna göra. Ja, jag ska ta med. Min ligger där någonstans. Det går ju till bra grejer, kan jag lova dig. Alltså, det är, visst, jag tjänar lite grann. Jag har lite pengar att röra mig med. Men sen de resterande pengarna går till bra saker. Liksom. Ja. Det är, ja. Du ser i alla fall skillnad. Det går ju till saker här i Sverige till skillnad mot att skicka pengar till någonstans där man inte vet
vart de tar vägen. Liksom. Där de går till andra höjdare som inte behöver pengar. Ja. Mm. Går till Peters vuxenleksaker. Mm. Men jag tänkte det, jag fastnade. Har inte vi även Stadsmissionen? Är inte det som är mitt emot Lustens Vas? Jo, jag tror att det är. Jag tror att det är. Du har sett det så många gånger. Du går nej, nej. Det var när du och jag var där och köpte presenter. Presenter. När vi var där, Precis, då stod det ju massa folk utanför. Jo, men det gör det ju. Det står ju det. Och där har de ju också. Precis, för jag tänkte, då har vi både Ria och Stadsmissionen. Jag trodde nästan de hade släppt en ny schysst modell och de skulle in på Lustens Vas. Så... Ja, nej. Nej. Jag fastnade, det gjorde jag. Ja, men vi har ju också något som heter Länkarna. Ja, det är det som är viken där. Eller nej, det är efter älven. Ja, exakt. Förlåt, efter älven. I det gamla huset. Det är väl också någon typ av... Jag vet inte om det var för hemlösa, om det är för... Det är nog för missbrukare, ja, tror jag. Ja, exakt. Hittar inte ordet. De har ju ändå möten på Länkarna, vet jag. Bland annat. Sen har du väl kris om det är kvar överhuvudtaget. Oh, där har jag varit. Jag med. Jag tatuerade där. Ja, det vet jag. Det var deras första tatuerare. Kriminellas revansch i samhället. Inte för att jag själv var kriminell då. Utan för att jag hade diabetes. Du vill bara ha revansch på samhället. Ja, exakt. Jag vill bara ha revansch på samhället. Ja, fy fan. Nej, men när gick du sist på någon sån här möte då? Erp. Det är ett par år sedan nu är det. Men det är ju bara för att jag kom i otakt med folk där. Ja, men hade inte det varit jävligt... Det kanske inte är tvärnyttigt för dig personligen att gå dit. Men tänk dig om du kommer dit och vad det gör för de andra. Aha, shit, jag kan ju fan också bli framgångsrik och flint. Vissa kan vara så jävla hård. Alltså, det är tolvstegsnarkomaner. Ja, precis. Det, också. Det tröttnar jag på. Ja. Och jag orkar inte med dem. Så. De som byter ut missbruket mot att bara gå på möten. Det blir deras grej. Och så ska man följa programmet så här. Jag menar, det tolvstegsprogrammet är fram... Alltså, det är på 30-talet i Mississippi, USA. Ja. Men jag... alltså... Grejen är att de som hamnar där... Som de binder upp sin existens på det. Det här är jag. Jag har ingenting utan det här. Och när man träffar sådana personer en till två gånger i veckan så är det så här örk. Ja, men jag menar att du kan gå dit en gång. Jo, 100%. Typ. Men jag gick ju mycket på möten. Anledningen till att jag slutade var det. Plus att jag har mediciner idag som är narkotikaklassat. Vilket innebär att deras ögon är inte jag nykter längre. Jag och det är så här, du får komma dit men inte prata. Men jag tänker så här. Det är samma för mig. Ja, men som seminarieknarkare. Man lyssnar på positiva grejer och blir man fylld av positivitet. Och bara, det är så gött att vara i positiva tankar. Samma sak i, som du säger, på de där mötena då. Ja. Men jag tänker att det händer ju sällan att folk överdoserar på tolvstegsprogrammet. Vilket är ett bättre alternativ än att gå ut och... Ja. Det är så jävla tolvstegare. Ja, nej, men alltså grejerna... Också. Hjälp, han är tolvstegare. Men det är också nej, lurigt som du säger, alltså, att man byter ut missbruket. Då har du inte fixat problemet egentligen. Nej. Att du fortfarande är en missbrukare. Så nej, alltså, sen av en något bättre grej naturligtvis, men... Ja, det är bara missbruk mot missbruk egentligen. Du har inte gått till botten med så ser man ju, alltså grejen var att den här stan är rätt liten också, så cirkulerade ju ganska samma på de här mötena. Och då kunde man ju se att jag som ändå var nykter länge som gick året om kunde ju se där att okej, nu är det vår här. Nu kommer de försvinna här för nu är det varmt ute. Det är gott med vin. Och så kommer de tillbaka i höst och så får man höra samma snyfthistorier, vad de har kämpat och vad jobbigt det är. Och sen så det blir så här... Någonstans så kanske du inte bara borde gå hit. Du kanske borde ta tag i problemet också. Ja, men såklart också. Men sen så är det där, alltså ett beroende, det är ingenting du bara blir av med. Det är någonting du lär dig att leva med. Som du, folk säger, jag är en nykter alkoholist. Du blir inte bort med det för att det är en sjukdom. Ja. Men sen är det svårt också. Det är mycket äldre personer på de här mötena. Vad när jag gick i alla fall. Och det är svårt att lyssna på en 60-årig tant som ska säga åt mig hur jag ska göra med min vardag för att komma dit hon är idag. Hon ser ut i lösning. Det ska virka här, ja, men det, det är ungefär på den nivån det blir. Och det blir så här. Jag fick inte ut någonting av det längre så jag slutade gå för att jag blev bara bitter av det. Så det var bättre att ge fan hit. Alltså tänk dig att lyssna på en gammal rövinkärring som drar liksom, hon går på tre möten om dagen. Rövinkärring? Vin. Jag tänkte röving, ja. Rövinkärring. Rödvin. Ja, men en gammal tacka liksom, eller hagga eller vad säger man, som liksom delar samma saker tre timmar. Ja, som ska skriva en bok om också. Dagen. Ja, nej, alltså, exakt. Jag fattar ju att det finns mycket destruktiva människor kvar där som förstör för dem. Ja, men som blir jobbiga att ha runt omkring. Så det fattar jag. Men nu menar jag att om du skulle kliva in där, att du blir ju direkt för många
Säg att någon funderar, ah, jag funderar fan på att gå på sådana här möte. Så tar man sig dit och träffar dig där. Du är ju en tvärbra förebild. Så är det väl också. Så det är så här, din vinning i det kanske är noll. Du får lyssna på den där rövingkärringen när hon sitter och berättar om sin virktrå. Ja. Och eller, skit i henne, men nissen eller ho under dig. Ja. Det är en sak nu var det ett tag sedan, men... Ja, får du inte ut något, eller? Det är guld att det finns och det är grymt att det har hjälpt många och för dem det funkar för. Men jag själv, jag tror på en, ja, men en balans. Vad ska man säga? Det är väl det som är meningen, att hitta balansboll. För, ja, annars så blir det för mycket av vad som helst, så kan det liksom bli en massa konsekvenser på det då, ja. Håller du inte oftast. Ja, så är det. Men vad länge du varit hemlös också, om andra ord? Vad sa du? Vad länge var du hemlös då? Man ska... Hela livet, säg. Nej. Det står väl att jag är hemlös idag också egentligen. Men vad länge har du inte haft en säng att gå till då? Eller man ska uttrycka det? I olika perioder. Men alltså, jag började åka på behandlingar och grejer när jag var 90. Så sen dess har jag inte haft någon... Oj. Jag har aldrig haft en egen lägenhet. Hur gammal är du nu? 31. Han är snart 32. Jag kan säga det i 2 år. Vad är det stördaste ställer du oss över på? Vad ska fötters med Peter, säger han nu. Han sover oss över på toaletter. Nej, söver han inte här i natt, eller? Exakt. Han söver i linbanor, han söver i... Ja, det är väl på någon så tunnelbanestation i Stockholm någonstans. Var det rätt på backen? Ja. Åh fan. För det finns ju en dokumentär, tror jag, på SVT när det är en reporter som är hemlös i 30 dagar i Stockholm. Han provar hur det är. Ja, det finns, jag har hört om den också. Jag har sett den. Jag har sett den och han tycker ju inte att det är fantastiskt roligt att vara hemlös i 30 dagar. Du ser mycket på dokumentär, du. Det gör jag. Det gör jag. Han jobbar ju inte så mycket. Nej, så det är ju, nej, och han låg ju efter i alla dokumentärer, så därför har han varit sjuk nu 3 veckor för att komma ikapp dokumentärerna. Peter blir ju alltid, han får ju lite förkylning när det släpps nya expansioner på WoW. Han är det inte jag det, tyvärr. Men jag har man kan säga såhär ett år i förtid när Peter kommer ha sina sjukdagar. Jag har inte spelat WoW på väldigt länge faktiskt. Fortnite och WoW och CS, det är liksom, allt är bara Lego. Nej, Fortnite Lego det kom spelar häromdagen. Lego, du kan bygga vad du vill med Lego. Ja. Det är lite samma med dataspel. Ja. Ja, absolut. Det är, så här, det är samma. Det är fortfarande en vuxen människa grej. Som spelar dator. En läskig grej som jag upplevde i Stockholm mycket, som jag såg mycket av, typ statsmissionen där, liksom på Fridhemsplan, så var det så här, det kanske var 50% missbrukare. Sen var det lätt alltså 30% som var äldre hemlösa som hade blivit av med sina bostäder och sånt, vet de, gubben hade strykit med liksom, och kärringen hade aldrig jobbat hela sitt liv och så blivit av med lägenheten på grund av att hon inte hade råd med hyrorna och såna här grejer. Jag menar, det är svindyrt att bo i den där hela stan. Och sen mycket folk med psykisk ohälsa, så folk som har bott på så stängda psykiatriavdelningar som de bara har liksom stängt igen på grund av pengarbrist, och sen har de skickat ut dem på gatan liksom. Alltså psykisk ohälsa finns ju fan på riktigt alltså, när man tar det i här. Så psykisk ohälsa, nu för tiden känns det som att det har blivit så jävla flummigt, diffust. Alla du, liksom, du kan ha psykisk ohälsa för att dina vita skor är lortiga. Eller så kan du ha det för att du kommer ifrån misärens misär. Ja. Det är sjukt. Man ska vara tacksam för det man har i sitt liv. Öva på tacksamhet. Ja, verkligen. Det är inte alla som börjar på samma start som en annan. Jag såg ett klipp, jag vet inte om jag snackade om det tidigare. Tolsberg menar du? I villa? Ja, exakt. Bor man på Hulsberg eller går man på Hulsberg och bor man i villa, då är det per automatik, då mår du sten. Ja, det är ju... Kolla vart du är idag. Ja, exakt. Ja, precis. Det är på grund av bilden. Ja, visst, på grund av Hulsberg, finare område, ett hus,
Ja. Ja, men det var faktiskt mycket så förr. Du vet, ja, såhär, men du bor ju i hus, du. Det är såhär, ja, då ska jag säga skit här. Det där hör ju, för jag bor ju i hus. Ja. Och mina barn, vi har pool och vi har spabad. Vi har ju fruktansvärt mycket lyx. Ja. Och vi bor ju då på Hagalund och sen har vi ju Våxnäs och allting runt omkring. Där det bor mycket invandrare. Alltså de ungarna säger så bara, fan du har sån jävla lyx, Elliot. För fan, ni måste vara så rika. Och Elliot bara, är vi rika? Nej, vi är inte rika. Vi har kämpat för det här. I 15 jävla år har jag jobbat och slitit för att bygga den här jävla poolen. Mm. Ja, men det ser ju inte folk. Nej, folk ser ju inte det. Och... Ja, men som där, du är ju en bra farsa. Du är en bra människa liksom. Vilket... utåt sett i alla fall, jag vet inte vad det var för... Nej, jag vet inte vad det var för... Vad säger man, skelett i garderoben? Nej, men det finns ju också de som... nu har ju dina barn och du och din fru förhoppningsvis stenbra. Men du vet ju inte om din granne utåt sett. De kanske också har en pool och en bastu och en stengod fru. Men barn, du vet, det är misär där inne. För farsan super, han slår dem. Så att det finns också... Sa du precis att du tycker Johans fru är stengod? Ja, det sa han. Jag har faktiskt inte sett... jag minns inte hur hon ser ut. Eller? jag minns inte hur hon ser ut. En Freudian slip eller vad säger man? Men, det är så att har han inte sett någon naken, då kommer han inte ihåg. Nej, okej. Så, nej. Att, så är det. Så jag minns ingen av er. Förutom Liljeburen då. Ja, det finns ju misär där också. Ja, ja, det är klart det gör. Fint liksom. Men det jag skulle säga var i alla fall med att alla kommer ju från olika bakgrunder. Jag såg ett klipp på, ja men det står liksom 50-100 pers på en led. Och så säger de så här, okej, alla tar ett, de ska tävla fram till ett mål. Så säger man så här, ja, ni som har haft båda föräldrarna, ta ett steg fram. Perfekt. Ni som har haft föräldrar som älskar er, gå fram. Och så fortsätter de så här, ni som är uppvuxna med det här, ta ett steg fram. Innan, alltså de har några steg innan de börjar tävlingen, bara för att se, vissa står ju kvar. De har inte haft ett skit. Nej. Vilka är de som står längst fram där och hatar på dem längst bak? Det är så här, ej. Det kommer inte från samma. Nej, men man gör ju inte det. Folk har lätt att så här, döma andra vart man det där kommer white, ifrån. White privilege-klipp tror jag det är. Inte ja, det, ja, men det kanske det är. Ja, det är. Ja, men som sagt, bara så här, smärta i kroppen eller handleden. Handleden. Ja, men alltså, om man nu skulle ställa upp oss på det, då kan ju ta ett steg fram ni som har en fungerande högerhand. Det där failar du. Ja. Ni som kan dra en vanlig sån här goen, ta ett steg fram. Ja, alltså, ni som har en fungerande bukspottkörtel, ta ett steg fram. Exakt. Ni som kan bobbla med hög, ni som kan skruva bobblingen, ta ett steg fram. Ja. Ni som kan äta godis här. Ni som inte har en tvär, god morsa, ta ett steg fram. På tal om godis, vi packar ju upp maskinerna igår. Jag trodde du skulle säga på tal om god morsa. Ja. Nej, godis. Och så var det någon bilpåse. Såg du det klippet ja, där? Ja, det tog inte många sekunder för den bilpåsen var väck, kan jag säga. Jag var ju barnvakt då. Och så jag tar ju upp den så här och han hinner typ så här. Jag öppnar han, häller ut han, slänger in den. Han bara, ta med den till Judy. Jag bara... Jag ska gå ut och... Just det. Här har du mitt gamla T-tåg. Det var gött. Mm. Nej men, på tal om morsar. Jag var ju och tränade häromdagen med Peters mamma. Mm. Vadå? Jo, jag vet. Tyckte som att jag ljög. Nej, det gjorde du inte. Jag vet. Nej, vi var ju ute och körde hos lillebrorsan. Ett av de absolut sista passen. Inte bara för i år. Nej, lokalen också. Lokalen, ja. Jag såg han i tidningen. Ja, lillebrorsan ska ju öppna upp ett gym på Skoghall. Mm. Svinkolt. Ja, det är tvärfett där. Reality lift. Det blir en fet lokal. Mm. Såg ni plan... Vad heter det? Planskissen? Planlösningen. Planlösning. Mm. Det kommer bli fett. Så... Ja, ni, Björken jag... med i tidningen ofta. Ni faktiskt ni bröder. Definitivt köra. Det kommer jag ha två gym att köra på. Mm. Vad sa du? Björk? Och så ni björkare med i tidningen? Björkare? Ja. Du var med i tidningen. Det måste ha någonting med Husbullsberg att göra. Ja, exakt! Det var det så. Vad är det annars, undrar jag? Ja, eller... Jag vill också ha dina förutsättningar. Fy fan! Ja, fy fan vad gött det var där. Lyx du har haft det. Eget hus och diabetes. Ja, jag tänkte på de här som du sa som är väldigt, väldigt tragiskt. De här äldre som är bostadslösa, hemlösa. Ja. Försvinner inte det när... den generationen
försvinner, går bort, dör. För alltså nu kommer, alltså farmor har ju inte jobbat en dag i hela sitt liv. Men farfar har jobbat, alltså precis den situationen. Men det var ingen som hamnade på gatan då, men alltså nej, men alltså det var ju så, för de var hemma med barnen, hemma, fruar, allt det här. Men det är ju borta med våra föräldrars generation. Ja, det finns nog late både män och fruar. Ja, det är klart det gör, det finns ju alltid så. Men just det problemet måste ju bli mycket, mycket mindre om bara något år. Alltså Ja, fast det kommer andra problem. Jo, naturligtvis, men det är inte många som har levt nu som lever så att det är en hemmafru, ta hand om ungarna, diska, städa, laga mat. Alltså, vi har ändå kommit förbi det. Tyvärr. Ja, det är sant. Tyvärr. Jag vill bara se reaktionen. Nej, det var ju bara en skev grej att se sådär. Att liksom, ja, hemskt, absolut. Mm. Är det fel där? Det är inte den moderna bilden, tror jag. Ja, nej, det kan det jag lova. Det passar ju mer i Medusas texter. Fast det är ju kvinnoförnedrande. Det är ju en helt annan grej. Jag menar, jag önskar ju att jag kan jobba på så mycket så att bruden inte behöver. Ja, om hon inte vill. Ja, exakt. Ja. Jag kan inte säga... Nej, nu menar jag... För det lät inte så. Ja, nej, kom, jag ska ju inte säga till henne... Att mat. Nu vill jag att du slutar jobba på ditt jobb. För att jag vill ha toast när jag kommer hem. Nej. Jag menar, kan jag jobba på och dra in så pass mycket pengar så att jag kan se till att hon får mer ledighet för att syssla med vad hon vill göra utanför jobbet. Med sina hundar och pryla och träna och vad det är. 100% också. Det vill jag mer än gärna göra. Men så var det väl inte riktigt då? Ja, nej, men så fort man nämner det nu för tiden så är det ju kvinnoförnedrande om man ska... Det du ger exempel på är en ganska modern tolkning av alltså, hur det var, tycker jag då. Ja. Alltså, du vill ju erbjuda den möjligheten. Ja, såklart. Du är modernt sexistiskt. Ja, men, jag har frågat många kunder och sånt också som har, speciellt brudar som har barn. Jag bara, hade du velat varit hemmafru då? Och typ majoriteten har sagt, har du lätt? Jo, men alltså det finns ju... Hur länge då liksom? Typ majoriteten. Majoriteten är ju 51%. Nej, men, typ 51%. Jo, men de jag har snackat med har varit... positiva. De har verkligen velat det. Men när man snackar om det så här, då är man... Nej, men alltså... Sen så är det ju... olika förutsättningar på arbetsmarknaden för män och kvinnor, tyvärr. Ja. Skulle jag hamna i en arbetsintervju med en tjej i min ålder som har samma situation, inga barn och så vidare, så skulle jag med större sannolikhet få den tjänsten. Kanske inte just du, men jag förstår exemplet. Ja, men just för att chefen ser att okej, här har vi en potentiell som ska vara hemma ett år för att hon ska vara mammaledig. Ja, men vad länge var du hemma nu då med Tre veckor. Men du förstår vad jag menar. Ja, så är det. Risken att tjejer i samma situation tyvärr får samma möjlighet som jag får är inte alls samma. Så då får hon välja på att sätta sig på ICA, och skulle någon fråga henne, du får vara hemmafru här istället för att sitta här och packa till det varor. Jag tror hemmafru är rätt lockande då. För vissa tror jag. Ja, det tror jag. Såklart, det passar ju inte alla. Nej, det är det jag menar. Och så att förutsättningarna är ju tyvärr inte likadana. Sen så menar jag, det är också på det sättet jag lever och jobbar, så jag hade ju hemskt gärna velat. Jag trivs ju när jag vet att hon är hemma. Alltså inte på det sättet. Inte för långt från spisen. Utan ja, alltså, jag vet vart hon är någonstans. Alltså, då vet, trivs nu, ja, det är så, min dotter har varit hemma här nu i en vecka, tror jag. Mm. Alltså det finns få saker som ger mig en sån sinnesro som att bara veta att båda är här. Kontroll. Ja. Nej, men det ger mig så här. Ja, såklart att det är kontroll. För jag är inte dottern hemma, så kommer ju... Hon dyker ju upp i huvudet ofta. Ja. Alltså jämnt och ständigt tänker jag ju på henne. Men är hon här och det är lugn och ro, det är semester på riktigt. Jag behöver inga jävla 4 veckor till sommaren. Jag har varit ledig nu. Det jag har varit hemma, det är stengött. Ja, men du måste ge ett lugn till din hjärna då. Både frugan och dottern var hemma 2 dagar före Lucia där förra året. Det var ju kanon, jag hade semester då. Ja. Nej, jag tycker det är stengött. Och jag vet hur mycket min bruden är lärare. Hon jobbar ju på tok för mycket. Säger han. Nej, men för vad hon får betalt för då. Ja, tänkte väl. Ja, men så är det väl överlag med lärare. Ja, men lärare, det är helt... Ja, men vadå, de är ju lediga 3 månader på sommaren. Ja, jo, men alltså, det är också...
tid de har jobbat in. Det är inte så att de bara fick den ledigheten. Jo, de fick lov fick de för att eleverna inte är där. Men det där också tycker jag personligen nu då, min opopulära åsikt. Men en lärare får ju inte ha för bra lön heller. Varför? Jag tycker inte att det är jättefult att säga. Men om jag får resonera färdigt utan att Peter avbryter mig. Så tycker jag ju att lärare alltså som jobbar inom sjukvården, äldreomsorgen. Det ser ju inte vara en så här glassiga, extremt betalda jobb. För då blir ju fel människor som hamnar där. Fördelen nu är ju att de som är lärare brinner för. Sen ser jag... Du är ju helt tvärtom. Jag förstår vad du menar. Du vill att det ska vara en humanistisk... Det får inte vara 130 månader för att vara lärare. För vilka blir lärare då? Ja, men alltså... Inte de som vill bilda barnen i alla fall. Han menar att... en kombination med det. För jag menar, vad ska vi ha nu då? Ska man ge dem en liten lön? Det var ett statusyrke att vara undersköterska. Snackar vi balans. Känner du någon lärare? Jag känner lärare. Alltså, hur många lärare bränner ut sig för att de jobbar alldeles för mycket? Det är skrik, det är skit, de får inga pengar för det. Är det inte bättre att du får betalt för det här som alltså man får... Ja, men det är klart att jag rimligt alltså, betalt. Alltså, bra skulle jag säga. Bra mycket bättre än vad det är nu. Det är ju sämst. Men om det jag tänker är, om du kan välja mellan två inriktningar på universitetet och läraren är 40 000 mer i månaden. Vad jag ska lära barn nu och jag kommer tjäna bra på det. Hey kids, jag tjänar stenbra på att vara här. Ni ska fan komma ut härifrån top notch. För jag lär er. Jag tror inte det är många som tänker så. Jag tror inte heller det. Tyvärr. Jag vet inte heller. Polis. Ja. Det är också ett sånt. Alltså du måste ju brinna för den upp. Det är en superviktig... Ja, det är bra. Exakt. Ta dit de som... Nej. Skicka ut dem 21 laxen för månaden. Så de står ut och frysa där och tar... Hörde du de här 14 gånger när jag sa att det var en rimlig lön? Ja, men vet du vad en polis tjänar, eller? Ja, 21 antagligen. Det är ju sopsämst. Ja, men jag säger ju inte att det är rimligt. Nej, exakt. Nej, men jag tycker det ska vara bra betalt. Men jag tycker inte att en polis ska ha en... advokatlön som är en annat överprisat. Jag tycker mer vi skulle sänka advokatlönerna. Tänk på att du får bricka och uniform och grejer också. Ja, men det är ingen som har resonemang. Jo, jag fattar resonemang. Tack snälla Peter. Det är som Johan sa här. Varför sa jag Johan? För att nu är du seriös och då är det förnamnsbasis. Okej. Ja. Andreas. Jag är lite irriterad här nu. Nej. Vad ska jag säga? Ja, men då är det bättre att sänka advokatlönen då. Ja, naturligtvis. Men det kommer ingen göra. Nej. Det är ju inte ens nära det. Men polis borde ju tjäna på att vara polis. Jo. Ja, det tycker jag också. Det är ganska utsatt. Extremt. Jobb då. Ja, verkligen. Sen måste man ju ha fler lärare och fler poliser. Ja. Ja, så är det ju bara. För att de lärarna som är nu inom skolan, de har ju alldeles för mycket att göra. Ja, det är många som... Alltså på tok för mycket. Ja. Det är många som har... Jag har många lärare nu faktiskt. På jobbet. Vad lär de dig? Peter har många lärare nu. Nej, men alltså de lär mig att... Han fick det på recept nu från sin sjukdom. Ja, nej, de lär mig att de har gått ifrån läraryrket för att de pallar inte att ha med en klass på 30 barn som bara skriker. Nej, exakt. Nej. Så det och finns sen, för få alltså, utöver det också så skulle du ju ha massa föräldramöten. Jo. Du ska sitta och rätta prov. Bruden har sagt varje dag nu. Jag kom hem tidigare idag. Den har jag hört innan. Nej, men alltså det säger ju en del om själva yrket. Om folk hellre väljer att vara arbetslösa. Och ta något annat skitjobb rent ut sagt. Än att gå tillbaka till hem och utbilda sig 4 år till. Ja. Det är ju farligt att vara lärare idag. Ja, för du får inte säga till en unge överhuvudtaget. Jag blir helt vansinnig när jag går på skolgården. Och så är det någon unge som gör något. Så står de bredvid bara så här. Och jag ryter till. För fan alltså. Det är... Jag såg, jag tror jag delade han igår. Joe Rogan har en väninna som är lärare. Och på någon skola någonstans i USA. Och då har de en... På damernas omklädningsrum så finns det en kattlåda där. Och det här är på grund av att de har en elev, nej, en liten tjej, som identifierar sig som ett djur. Och då har alltså de här föräldrarna varit på skolan om att få dit en kattlåda. Ja, alltså, hon rensar den själv, hade jag sagt. Ska den stå här, då får hon ta. Men vad är det med föräldrar? Vad fan, vad händer? Liksom? Nej, men det... stor den är. Ja, hur stor är lådan? Är det en sån man hade tändsoldater i när man var liten? Eller var det liksom en... Är det en människostorlekskattlåda? Fast det behöver det inte vara. Det är alltså, vi har ju folk
som har testat hur det är. Ja, så, att, så det behöver ju, du har ju också identifierat dig som ett djur en gång i livet när du var med i kattlådan, så jag menar det. Nej, men det, alltså, det har ju gått för långt. Det var länge sedan det. Ja, alltså jag blir ju bara... Jag såg något annat klipp. Ryssarna, de skaffar fler hårdare vapen. Kina, de expanderar med handel. I USA går de runt och funderar på vilket jävla kön de är. Jag har också sett någon sån klipp. Ja, alltså... Skillnaden på typ amerikanska så här promote-videon till armén och Rysslands promote-video till armén. Jag hade nog inte velat kriga med Ryssland när jag såg den videon då. Nej. USA's var lite mer kärlek, var lite gullig på något vis. Det känns lite mer som att i Ryssland får du inte välja heller, utan det är nog mer en instruktionsvideo. Ja, men typ. Det var, de var så här, okej, det här är tufft det. Och så kollar man på USA, det var någon sån här regnbågsflagga i bakgrunden och någon sån här genusfamilj. Mellan... Just det, det är ju det värsta du vet. Ja, nej, jag kunde inte. Det var bara så här, det var så motsatt på videoserna för samma yrke. Det är lite som Queers for Gaza. Det är också. Vad fan är det då? Det är ju, de går ju runt och demonstrerar med såna här regnbågsflaggor och det är jättefint, men skulle de åka dit skulle de ju bli dödade direkt. Ja, du vet väl varför de inte dödar bögar längre i Gaza? Nej. De har inga höghus att slänga ner dem från. Alltså, wow. Den är mörk. Ja, too soon. Ja, lite kanske. Nej, men jag hörde något om det på tal om... Alltså, de kan ju... Alltså bara, de tror att Peter är bög. Då kan de straffa familjen och tvinga dem till att döda dig. Och det är helt sjukt. Hedersgrej. Ja, hedersgrej. Det är helt stört, är det. Vadå, är det så? Ja, så är det. Vart? I Gaza och liksom i de muslimska länderna. Och speciellt i Gaza då, verkar det vara så. Att med Hamas och grejer. Du, är du homosexuell eller någonting, så då blir du dödad. Du får inte vara det. Wow. Ja. Och det här vet du? Det är nej, så. Jag har sett klipp. Eller har man en flashback-grej, eller är det nej, så? Nej, det är så. Peter, du har ju sett dokumentär. Du får inte vara homosexuell för Hamas. Jag är väldigt oinsatt i det som händer nu i Israel, för jag orkar inte. Nej, det är samma. Jag vet knappt vad Hamas är. Han är ju bara ute i öknen när han är i de länderna. Men det krigar ju där nere. Mm. Nej, men det... Det bråkar ju om samma landmassa, typ. Mm. Ja, okej. Okay. Kort och gott. Av en händelse så pratade vi om en resa till Gambia igår på jobbet. Och då visste jag inte ens att man kunde hångla till sig något gött, liksom. Och där står det ju på TUIs hemsida. För det var dit vi kom när vi googlade på direktflyg till Gambia. Det gick tyvärr inte från Karlstad Airport, utan det var lite mellanlandning. Men där stod det till exempel att du ska inte, om du är, vad heter det, samkönat par, så ska du inte visa det. För det är förbjudet att vara bög. Eller homosexuell. Ja. Och det är ändå ett flygbolag som skriver det. Du, tänk på det. Det är nog inte Böga är inte på gata. Nej. Nej, men det är väl någon annanstans. Men alltså, vad händer då om man skulle... Det är förbjudet alltså. Är det förbjudet att böga? Enligt TUI nu då. Jag har inte... Ja, okej. Okay. Alltså, inte på Sveriges håll. Får ta i TUI med det. Får ta i TUI med det. Ja, nej, men vadå? Okej. Okay. Nej, jag vet inte om de åker i fängelse eller om de hugger av den. Eller jag vet inte hur de ska liksom få bort det. Syrien. Ja, det är Syrien-öppningar på det, gör det så det bara kommer ut Syrien. Nej, men det är väl någon annanstans, något turistmål där är du inte gift så får du egentligen inte dela rum. Alltså, om du åker dit som ett par. Säkert många sådana skivar. Så får du inte dela rum längre. Anledningen att vi kollar på resor till Gambia. Du och chefsfylla. Nej, det var inte jag och chefsfylla. Ska ni hångla er till något gött eller ska ni hångla med varandra? Vi pratade om att ge blod igår. Ja. Och då var det en som jobbade med oss på kvällen, en kollega heter det ju. Han har gett blod jättemånga år. Och varje gång när man ger så man fyller i så här, om man haft en ny sexuell par. Han är snart 60 och gift sedan 100 år tillbaka. Alltså, och då sa han att tanken kittlar honom och skriver så här att en ny partner och se om de är tanter på blodcentralen. Så bara, nämen, Eller så här, har varit i Gambia i helgen. Och då kollar vi om vi kunde åka till Gambia. Men då det gick ingen direktflyg, så det blev ingen. Men vet du fler ställen som är... De avråder för homosexuella män. Nej, det var just det här vi sökte på. Ja, men jag tänkte om du efter det här avsnittet nu kan spalta ner lite grann vart man inte bör det kan vara offentlig med det. Så vi kan visa för Peter vart han och Jocke inte bör besöka. Ja, absolut. Det ska... Ja.
Öppnar du dörren? Är klockan 10 eller? Ja. Ja, då är det Krille. Han kommer. Han ska klippa podden här hemma idag faktiskt. Jaha. Ja. Det var kul för igår så... Jag har ju tagit hem studiodatorn och allting nu för att göra en liten station där hemma. Mm. För vi hade en stenbra skärm på studion och en dretdålig. Då tänkte jag, jag tar hem de som är bra i och med att jag vill ha grejen som är här. Och så fixar jag en ny skärm till studion. Tänkte jag, men det... Någon dag kommer det dyka upp ett problem att vi inte har en skärm i studion. Och så säger Krille typ 3,5 sekunder senare. Sen har fält. Han bara, aha, men... Så jag klipper här imorgon, eller? Jag bara, vadå då? Han bara, ingen skärm i studion. Så det är problemet var pronto det. Men det blir inget problem. Vi löste det ju sådär. Det är sten det. Ja, det är det. Men inte... Det finns inga vandringsleder. Du har funderat på i Gambia, eller? Nej. Då kör vi taco-bar... Nej, vad säger jag? Grändenregeln. Jocke, om du hör det här. En meter ifrån Peter. Jag vet inte vad du tror att vi gör när vi åker ut. Jag tror ni hånglar med gambianer. Peter leker gambian. Mm. Nej. Vi ska iväg och gå en vecka ska vi göra i bergen. Brokeback Mountain, tänker jag då. Två cowboys. Ja. Tur att vi har beställt en cowboy snappack. Det är coolt att vara cowboy då. Det är det ju, man. Petit inte vilja... Peter pounded. Mm. Until he reaches his maximum. Ja. Du skulle bli sån du, porrfilmstitlerare eller vad det kallas. Döpa videos efter vad du ser på dem. Ja. Jag gillar den där som ni spelar in, den här Peter Pan and his boyfriend. Then Peter barely survives anal rampage. Ja. Barely survives, Peter. Mm. Snapback-hattar då? Ja. De var feta. De har vi beställt. Vänta, kan vi gå tillbaka till podden? Mm. Låt höra. Igår såg jag ett klipp på TikTok. Ja. Det finns ju en kille som går fram när det är så här bilträffar och grejer. Så går han fram och så bara, ursäkta mig, vad jobbar du med för att ha råd med den här bilen liksom? Jag vet inte vad han heter nu, men han gick ju fram till Bang Bus igår. Jaha. Eller i det här klippet jag såg. Ja. Så här röt en jävla buss liksom. Och så bara, hej, vad gör ni här? Och då satt ett par bak i bussen. Någon så typ precis började filma. Jaha. Så bara, nej, du vet vad vi gör här. What do you do for a living? Ja, men de är roliga, de, eller han som gör den TikToken. Mycket direktörer och advokater. Jag trodde du skulle säga. Nej, de är roliga, de klipper. Du skulle säga bang, bara ja, nej, det är inte. Ja, jag vet ju vad du menar, men det är ingenting jag tittar på sådär. Det finns ju en som... Vem lurar han nu då? Det finns ju en snubbe som gör en sån... What do you do for a living? Fast han går till riktiga skitbilar. Ja. För att de blir så jävla provocerade. Jag såg en annan som jag kikar på ibland på TikTok. Han låtsas vara blind med en uppstoppad, en typ hund. Ja, just det. Ja. En tyghund. Ja, det är stor. Vet du, ja, en stor snubbe. Och så skäller han så. Och så lyfter han upp hunden. Så folk tror att den här gossedjurt hunden själv. Hon skiter ju på sig. Så jävla roligt. Och så går han med sin blindpinne. Blindpinne. Alltså de tappar ju telefoner och dricker. Ja, och allting, ja, exakt. Liksom. Det är ett sura bara. Shadow relax. Shadow, ja. Down. Ja. You're crazy. Ja, den är fan stenbra den. Ja, vad händer idag då? Alle folket. Fredag. Jobb och julbord. Finissage. Ska du på julbord? Ja. Du och... Jobb. Oh. Vad var det där då? Han är ju övertrött. Ja, jag ser lite med jobbet. Gött. Ja, det var gött förra året i alla fall. Vart ska ni? Bazaar. Olsson? Ja. Det var vi förra fredagen. Var det bra? Det upplevdes vinstmaximerat. Bra. Det gick alltså inte att flytta stolen en millimeter i sidled. Maten var bra. Men det var bara folk. Klättra upp på stolen så. Ja, då. Ordagrant alltså. Det var ett jätteproblem om någon som satt längst in. För det gick inte gå runt. För de har tryckt ut borden ända ut i fönstret. Så om man skulle gå ut samtidigt som någon skulle... Alltså en servitris skulle komma in med en öl. Så fick man, det blev ett kösystem. Men om vi säger så här då. Hade vi två upplevt det här problemet på samma sätt som ja, du absolut, gjorde? Absolut, okay, ja, absolut. Det är inte med dig att göra. Det har inte med... Alltså, min axelbredd var större problem än mitt bukmått. Okej. Du hade ju mer haft problem med att det var folk. Ja. Där. Ja, det är folk förmodligen. För men bra käk och allt det där. Vart var det, sa du? Olsons Bazaar. Oh, då ska Peter dit och trängas.
Ja, vi ett. Och innan det är det kanske inte lika mycket vi ett. Vi hade väl 7 på fredag kväll vi. Ja, nej, vi hade tidigt i sån tur. Slipper laga mat. Vad ska du själv göra förutom att supa te på finissagen ikväll då? Det ska jag inte. Nej, det blir finissaget. Idag blir kortare. Vi kommer inte köra till 10. Om det inte är tvär mycket folk då. Men det tvivlar jag på. Det brukar vara lugnare på de här finissage-tillställningarna. Jag ska dit. Ta det lite chill. Sen så ska jag gå hem. Sen ska jag bada. Sen får vi se. Kanske köra en piddlypöd igen här med Wagwan Jamaica Batty Boy. Wagwan Jamaica. Jag gillar att han lägger till den Batty Boy. Batty Boy, ja. Jag visste inte att det betyder stjärtgosse. Du tänker Batty. Ja, det är rumppöjk då. Ja. Det kan vara en vältränad pöjk också då. Ja. Han bara gjort redan skott. Ja, okay. Jävlar ja. Fy fan. Skottar du fortfarande? Ja. Nu har det varit dåligt faktiskt. Jag full, just det, under sjuk. Jag har fullt upp armhävningarna. Ja, du har ju för fan haft. Mig. Ja, kolla här, får du blommor. Mm. Har du haft med dig blommorna i duschen? Ja. Nej, jag slår med skotten har gjort, men jag har gjort mina armhävningar. Peter Andersson, Försäkringskassans värsta ovän. Vadå? Sjukskrivning efter sjukskrivning. Jag har inte varit sjukskriven. Nu. Har du bara varit hemma på skoj? Ja, nej, alltså jag har ju fortfarande jobbat. Oj. Men nu pratar du inte vloggar. Nej, men alltså jag har ju jobbat fast jag har varit sjuk. Så du har haft kundmöten hemma då? Nej, jag har haft dem via telefon och så har gjort allt administrativt hemma. Han har jobbat som hemmafru. Ja, precis. Han har kokat potatis. Precis. Har jag. Så nej, jag har inte varit sjukskriven. Vi har en annan grej också. Vi har ju en sån veckans svåra ord. Affisch kvar. Nummer 1. Är den kvar? Ja, ettan skulle ju låtas ut här. Just det. Vad hade vi för tävling för den? Alltså, det där har ni bestämt utan mig. Ni får inte göra tävlingen utan att informera. Men är det en tävling? Låt ut den imorgon. Nej, nu får ni fan. Ni får låta ut den själva. Det är till och med glömt bort att vi hade en sån kvar. Ja. Va, men vad var det de skulle göra? Det är det jag inte kommer ihåg. Ska de skriva, om vi lämnar ut Peters nummer, ja, nej, så ska redan, de skriva... Det är redan ute det. Så ska de skriva sms till Peter hur mycket de tycker om Peter. Oh. Och bästa kärleksförklaringen får... Ja, men då får, kan de skriva på Patreon bara. Ja, på det här avsnittet då. Ja, annars, ja. Ja, annars polisanmäler dem för... Ni som lyssnar på det här... Men är den här signad då? Ja, ja, problemet var att den första vi skrev på var... Det var fel i den. Det hade kommit in skit under... När nej, man inte tror att Peter stavar fel på sin signatur. Ja, det stod Big Dick. Ja, det var ju ljug rakt av, så att... ja, det var det. Mm. Nej, men det ligger en signad och klar på kontoret. Perfekt. Ska... Men vad ska man skriva? Jag hade ju tyckt det var roligt att se om de kunde skriva ett riktigt så här... gulligt, ja. Krya på dig meddelande. Ja! Det fast jag är ju inte sjuk längre. Nej, men det blir ju fel. Nej, men det blir ju kul. Ja. Fast, och så kan du väl signera den med tätet. Fast du vet inte vad kul är, har vi kommit fram till ett par gånger. Nej, kan inte du lära mig det här, Peter? Nej, du är inte villig att lära dig saker. Det är det. Jag tänker, om jag vill lära mig komedi så hade jag nog vänt mig till Peter. Komedi och kul. Han tar det rakt till skojavdelningen på biblioteket. Ja, det är S-K-O-J. Till satiravdelningen. Skoj, här har vi skoj. Jag tror vi bara upplever kul på olika sätt. Först går vi till skoj, sen ska vi hålla oss vid kul en liten stund. Är ni färdiga med kul? Guidaturen. Ja. Fan vad bra. När börjar den? Jag är på. Konrad Högtåge. Nej, men det blir bra. De ska skriva ett krya på det meddelande till Readbeat under det här avsnittet. Ja, exakt. Kommentera det här avsnittet. Ja. Det är ju, ja. Så låtar vi ut. Ja, och bäst vinner. Vi kan väl läsa det på fredag nästa vecka. Mm. Det kommer vi ha glömt. Det är inte men... säkert att Peter kommer då. Men det är ju alltså ja, Madeira då. Så jag är du sjuk då? Vad sa du? Jag är Madeira då. Ja, men vi ringer dig då och läser upp meddelandet. Gör det. Det vi tycker är bäst. Ja, gör det. Men så vi ser om du känner dig bättre. Jag är nog vaken så det är lugnt. Så du blir frisk precis lagom till blir... resa här nu? Skulle du bli dålig så skavfötter sig ju inte bäst då. Det är bättre om man håller om det då. Ja, precis. En skeda med Joakim.
Fy fan vidrigt. Ända mot ända kan ingenting hända. Men vänder man på steken blir allvar av leken. Ja, det är det de ska göra. Sen rasar sängen. Ja, jag tror inte det gäller. Tar de en sån ramsa där de har i trä. De ligger med. Så, vända. Ända mot ända kan inget hända. Ja, vi vänder man på steken. Blir allvar av leken. Puff! Och så. Och jag skjuter in den tört. Nej, det är ingen risk att det blir allvar i den leken, det tror jag inte. Det går att ta på, det går att snitsa till det på skoj också. Det inte vara så seriöst hela tiden. Nej, nej, jag vill inte ha sällskapspul med Joakim heller för den delen. Jag tror inte riktigt att vi skulle klinga. Nej, Sällskaping, vet du, det är trevligt. Vill ni höra det mest seriösa sms jag har fått på otroligt länge? Ja. Jag har fått det nu här under sändning, vad heter det? Inspelning. Jag missade ett samtal. Hej Andreas, ring mig när du kan. Punkt. MVH Anna Hedin, donatorskoordinator. Oh. Donatorskoordinator. Vilken jävla grej, Anna Hedin. Vad ska du få? Jag ska ge. Näsringen. Jag ska ge stamceller. Oh. Just det, ja. Anna Hedin. Tjänar man pengar på det? Alla. Nej, jag vet inte. Jag kan inte det. Någon ska. Vad gammal är Anna? Det vet jag inte, jag har aldrig pratat med Anna. Okay. Tjänar man pengar på det? Det gör man inte. För jag kände en annan. Då tjänar du mer pengar på att lämna sperma, kan jag säga. Det kan du säga. Ja, det kan jag. För att du har erfarenhet och byggt din pool med spermapengar. Jajamän. Och dessutom så har jag ju knipsat mig, så att det är ju bara fejk alltihop. Nej, det vilken besvikelse. Svart sperma. Lyrendrejeri. Nej, vet det är väl inte så jävla mycket pengar man tjänar på det. Nej. Ja, men du kan väl dra in en femma i månaden, tror jag. Per gång. Men alltså, sen är det också skillnad om man kan dra en snabb eller om det... Du har aldrig gått bak, på nivån. Men Peter, vi stänger nu! Han sätter från lunch, han. Klockan är 21.30. Jag bara spötta ut lite. Ta en rödpanna först, bara. Ja, men... En rödpanna. Har du testat det? Ja, många gånger. Ja, nej, men inte för att vara sån, men ja, om man inte får i sig intravenöst, då kan man ju ta sig en rövpanna istället. Den är panna. Ja. En pannachack i arslet. En panna låter så allvarligt mycket också. Alltså den här pannan. Tar du den här pannan i arslet, då är du fan en elefant. Annars är du nej, fem meters räcker. Bara 5 meter? 5 milliliters pump. 5 meter. Ja, jag tänkte 5 meter. Vad lång spruta har du? Ja. Panna låter så... Inget bra heller. Så man men vad beror det på att man så... går bit? Va? Vad är det som inte, vad är det som inte funkar då? Alltså, vart får du inte in det? Om du inte har några fungerande vener eller så. Okej, du är sönderstucken alltså? Ja, precis. Eller om det är kallt som fan ute eller ja, eller ja. Du vet det. Man är ofta för det känns som att det ligger så långt bort att ta det valet. Du är ofta varm i röven. Det är öppet sår, ärsligt. Det tas upp. Det men du sätter öppet in... sår? Nej, men alltså det... Är nålen i röven? Blod. Nej, du tar väl bort nålen. Nej, du pumpar. Du tar ju inte kanylen i ärsligt. Bara pumpen han tar den. Alltså, vi behöver ju gå en kurs sin... med dig. Sen du springer runt med kanyler i ärsligt. Nej, för det sticker ju så in i ja, då... Sist så gjorde det ont på kungen. Nej, ja. Han jobbar 24 timmar nu. 2 rövpannor senare. Ja, ja. Eller det tas upp på samma sätt. Om du, ja. Jag tänker det måste ju tas upp med en gång. Då. Det är ju som en rövpiller. Men kan inte du göra en rövpanna av insulin då? Ja, för tar du till magen? Du stod sönder så mycket t-shirter. Vita skjortor som man blir blodig. Ja, det kan jag spruta in. Du gör en helt vanlig rövpanna. Nej, men jag behöver, alltså insulinet måste liksom in i blodet för att det funkar. Du kan ju dricka det här, det är inte ett skit. Ja, men det, gör, det är ju samma med käket då. Det är ett öppet det, sår, säger han ju. Det går ju upp i blodet när du tar till rava. Ja. Jag tar insulin i stjärten. Ja. Vi provar. Så jag tänker att du sätter dig på sprutan. Och alltså jag fick den, ju precis en bra idé till en insulinpump jag ska börja designa. Ja. Och då kan du ta Peters ravhål som den har modell. Haft som modell. Ja. Som en miniräknare bland annat med bananfodral ungefär. Ja, nej men... Vi provar. På dig först? Nej, jag har ju inte diabetes. Ja, vadå? Insulin sätter man inte i blod. Alltså, det är inte, sätter inte det i venen för fan.
Nej, magen sätter han det. Ja, men det är ju fett. Ja, exakt, du måste få in det i kroppen. Du kan inte dricka det. Nej, men... Ja. Det måste vara samma sak i röven också. Det är inte intravenöst. Ja, du drucker marslös, jag vet inte. Men... Kallsup marslös. Om du hade kunnat äta med röven, hade du gjort det då? Nej, det tror jag inte. Mor äter marslös. Fy fan. Rövpanna. Usch. Ja, det låter ju... Ja, det låter... Extremt otrevligt. Ja. Det är så här, okej, nu det här är sista utvägen där. Vi rövar dig. Delar man den då? Det tror inte du passar den faktiskt. Varför inte? Varför? Eller ja, det är ganska mycket som man tänker att jag tror inte man gör det. Nej. Jag tror inte man går dit om någon dog. Jag tror men när nålar det så kan man ju ta det alternativet. Jag hade inte velat dela rövpanna med dig, tror jag. Så här, nej, du tar det, jag passar den här gången, tror jag. Får jag ta först? Ja, du vill vara först. Jag skulle dela med dig, du är förstoppad konstant. Nej, nu var det länge sedan jag förstoppad. Sätta lösningen i skitkorven. Ja, det är så det blir där. Nulleffekt. Det tas nog upp ändå till slut. Ska vi ta, fan jag kan inte gå in på Patreon, då kommer den här att dö nu. Skitsamma, kameran har fått dö. Vi bryr oss inte, vi går in och ringer en... Han har det här. Vad är det där då? Patron. Ja, du har inloggat här. Då ska vi ringa. Det är klart vi ska ringa. Jag har en fråga om det här med röv... Panna. Rövraket. Du har gjort fel i alla år. Ja, jag tar i pecken, ja. Nej, men om man har stomi på sig då? Hur gör man då? Kör man in i det där hörde i magen då? Ja, det måste man kunna göra. Ja, mycket möjligt. Det blir ju ett modernt rövhörde där. Ja, modern rövpanna. Nybyggt. Jag trodde du skulle ge till hjälpen, men det kanske inte gör. Jag har faktiskt träffat så här äldre gamla tjackgubbar som har hållit på, du vet, de har suttit liksom i armväcke hela tiden. De har nästan fått så här, det bildas, du vet, som brosk nästan. Så för dem, så de har nästan som en naturlig infart, du vet, som man har på sjukhuset, så skruvar de ju fast en pump liksom. Mm-hmm. Så i infarten, så det är nästan som att de kan göra så, du vet. Så de behöver inte ens ha en kanyl på, de bara skruvar fast pumpen. Du har en sköt. Då tar man det på allvar i alla fall. Ja. Om du har en naturlig pump i armvecket, vet du, då har den Är du kopplad? En naturlig infart. Ja, jag gjorde en liten scroll här själv, så vi tar den här. Skriv ner det här numret där. Åh, det här är ju det sämsta systemet vi har. Ja, jag vet att det inte går att trycka på den där jävla. Men det var... Ska vi se så den här är på nu då? Ska vi se mina fotskills här? Kolla nu. Min långa tå. Let's go! Let's do this. Vi ska ringa ett Reed här nu. Ett av våra älskade Patreon-sponsorer. Dubbeltard. Reedus Pompernicus. Får vi se om vi kanske kan slaska lite idag. Slask. Eller om vi ska dela ut kollekten. Tömmar han i ansiktet på ett av våra älskade Patreon-reeds. Peter har hållit på i 3 veckor här nu. Så att, och är det Reedet eller... Rated. Två signaler till. Kom igen och svara. En signal till. Välkommen till slasken. Slask. Tör det till dig, Greve von Bögröv. Heter han här? Greve von Boegref. Ja. Men det är ju Bögröv. Ja, då ringer vi ingen mer. Nej. Törligt. Om vi inte ska ringa till hans morsa då och berätta att Greve von Bögröv inte kommer få den här. Då. Nej. Okej. Okay. Cold treatment. Cold as a motherfucker. Ja. Får jag telefon igen då? Får jag bara... Men det var inte din ens, va? Nej, men slå koden då. Kan du ge oss koden? Säg den i micken. Till Hövler tänkte där. Did the thinking. Törligt för dig då, Greve von Bögröv. Ska vi ringa? Var det koden i Greve? Ja. Ja, han vill ha swish. Ja. Okej då. Sådär då, allesammans. Vi tänkte ta och läsa upp våra älskade nyblivna sponsorer sen en vecka tillbaka.
Vi börjar med dig här då. Vart är vi där? Benjamin Bergsten och Micke Karlsson. Peter Pan, varför får du så dåligt blod för? För jag hann inte med. Vad är ni då? Bara Peter nu då. Gör en. Bara Peter. Okej, ni två kommer få en egen blod av Peter till dig. Benjamin Bergsten och Micke Karlsson. Så har vi två till. Vi har Filip och Felicia Wahlund. Let's go. Vad fan var det där? För sen det är en skitsamma. Det buggade i telefonen. Tack som fan då till alla våra Patreon-sponsorer. Det växer och blir mer och mer. Vad många är vi uppe i nu, tror du, kungen i djungeln? Jag gissar på 263. Det är lite mer än så. Det är... Va? 283. Jag har ingen aning. 712. 712? Nej, 200... Den uppdaterar lite konstigt. Appen har du märkt, Fensson. Det är 280, eventuellt kanske 282 någonstans där. Men det är... vi kanske hinner upp till en trehintsing innan ordet är slut. Ja. Exakt. Sprid ordet. Och alla ni som tänker ta er tiden till att komma på våra utta ljugbord, gå gärna in och boka biljetterna nu. Så ni inte missar det, för det är... det får gärna fyllas på nu än för sent, så att det inte bokas sista dagen. Så är det på quizet liksom. Folk, det är några som bokar måndag, tisdag. Sen så bara rasslar det in på fredagen. Men vi håller i quizet. Det kostar ju lite pengar om ett julbord. Så boka gärna pronto på den enaste gång. Ja. Stenbra, tack som fan till er alla lyssnare som har tagit er tiden till att lyssna på fredagens fredagsmys. Och tack som fan till dig, Niklas, a.k.a. Wagwan, Jamaica. Inte. Bucky boy. Oh, där kom han. Nej, men det är stenbra. Hoppas verkligen att din story kan påverka andra i samma sits. Att ta bättre beslut i livet och skita i skit. En dag i taget. Exakt, en dag i taget. Stenbra. Vad gött. Och glöm inte att det är finissage för er ikväll som vill komma och snåldricka sprit. Precis. Titta på fjärilar, tänkte jag säga. På, vad är det för konst den här gången? Nej, vi har bara fjärilar nu. Bara fjärilar. Ja, det är Rullis som ställer ut med sitt fjärilsim. Mm. Ja, jag är duktig för det också. Är det, om man har köpt en tavla på galleriet, brukar man få den? Nej, man får köpa den. Nej, men jag, om man har köpt den, kan man utgå ifrån att man faktiskt får den fysiskt? Grejen är, vi har ett undantag. Vi har haft en riktig konstnär som sticker ut ifrån mängden. Ja, så är det ju. Och hon, Falkensjö, jag kan inte säga förnamnet. Nej, vi vet alla vem. Du vet vem det är. Ja. En riktigt... gammal räv. Ja, exakt, som målade en räv en gång i tiden som var något utöver det vanliga. Oh, den lite... Det vet, har inte jag. Du vet den här, det finns en jävla skitbild som heter något med typ Mona Lisa eller något. Jag löser det. Har... Mona Lisa. Mona Lisa, ja. Det här är liksom i samma... Det är hav och strand och räv och det har allt. Ja, men en proportionerligt perfekt räv. Du ska väl på quizen ikväll, tänkte jag säga, men det är så, ju ingen. Den sitter inte för långt nere på bilden om man kollar. Nej. Bara så. Herregud. Nej, men jag känner ändå, har man investerat? Ja, men det är... En hel del pengar. Fan, den är ju... Har man köpt en bild så ska man få... plocka med sig den på... Det är ändå standard. Ja, standard är det. Inom ett år. Du köper den ju på vernissage. Det är då vi säljer den. Sen så har vi utställningen. Du kan också köpa den på utställningen. Men du hämtar gärna inte tavlan innan vernissage. Nej, och det gjorde jag inte. Nej, det var galleristen i det här läget sa till mig, ta den här och ge den till kunden. Mm. För den är så värdefull. Kunden, unge här gallerist, kunden har inte fått den. Okej, okay, då ska kunden vi... Kunden har en tom plats på sin vägg hemma. Kunden får den. Men du, vad ska du göra nu? Kunden i djungeln! Han ska åka hem och söva. Jag sätter garage. Ja, och söva säkert. Ja, jo, antagligen. Herregud. Jag löser det. Jag hade bara uppskattat det. Du köpte inga bilder där, va? Jag har köpt på galleri, jo. Ja, men av den samma konstnär. Ja, nej, jag behöver inte köpa samma konstnär. Nej. Köpte inte du typ fyra tavlor? Ja, visst, jag brände fyra lök, gjorde jag. Nej. Men däremot har jag köpt på de andra. Ja, det har du faktiskt. Ja, ja. Jag sa det fan ett Westling-original också. Ja, och så Peter har Westling.
baseballträet. Ja, just det. På tal om original, om man beställer nu på Utta Ljug så får man ju med ett original av Dr. Krix. Ja, exakt. Ja. Just det. Så passa på att beställ. Det har jag också. Dr. Krix Hilaricus. Mm. Och LP-skivan från Haglind. Ja, just det. Köpte jag också. Och så har jag någon... Fan, köpte jag. Jag, tror jag skulle gärna köpa mer, men då vill jag ju ändå ha grejerna levererade. Till dörren helst. Nej, det är alltså bara jag får dem överhuvudtaget. Ja, det får du. Jag löser så, så kommer jag investera mer. Ja, men mer. Du kommer ju hem. Är du säker på att Peter inte har varorna i mun? Om du hånglar med en så kanske du får se vad det är. Gambia Peter. Triller ut en räv. Jag löser det. Gambia Peter i gabbasoffan. Ja, gabba. Ja, grus. Grabbarna gabba. Grabbarna gabba. Ja, bästa. Nu blir det tyst. Ja, förlåt, en sista grej. Jag vet att introt, outrot är slut. Ja, det är vill, det. Höra, vill du ha? Ja, jättegärna. Ja. För jag skulle vilja önska att ingens föräldrar dör i helgen. Ja. Jesus, länge leve allas föräldrar. Mm. Ja, det är bra. Jag hoppas ingens förälder dör nu i helgen. Nej. Speciellt inte under fredagsmyser. Det vore otroligt tragiskt. Så, nu är vi nöjda. Tänk den dagen vi är med om att vi har en read som talar om att i fredags... Medan jag satt och lyssnade så... Är det där kanske slasken är till för? Ja, precis. Ja. Slasken är 213 000 innan det hände liksom. Ja. Då kan man ju såhär... lite vid sidan av. Nej, ja. Då, men det... Vi får se vad vi gör med den här slasken sen. Ja, vi gör något bra av det. Vi gör något bra av slaskilaricus. Man kanske får en... komma till studion och ta en... vad heter det? Kändisbild med Peter. Mm, gör det, gör det. Ja, skitsamma. Ha det bäst. Ta hand om er. Må dunder. Tjululul.